hon är där för att hon är svart och kvinna. Han sa inte en enda lögn. Trump? Are you han sa inte, om det är de som är för öppna gränser och att du ska komma in hur många som helst, och det är de som är för. Men lyssna, du säger att vi kan inte ha en åsikt om det här för att vi är inte svarta eller vi är inte kvinnor. Do you believe that Trump lost the last election? Jag blir nervös nu, Filip. Jag är så rädd att någon ska gå. Nej, men varmt välkomna till Oskyddat samtal. Jag heter Viktor Klemming. Sitter här med Filip. Vi är kända som riktigt bra, hårda moderatorer. Så nu ska vi hålla en ny debatt. Nej, men det ska bli skitspännande och lärorikt. Och jag sitter ju då bredvid till vänster Ryan Bussell, som också är stand-up-komiker från New Jersey i USA. Och kommer rösta på Kamala Harris. Correct. Yes. Vill du, just det, och eftersom du är en jävla invandrare så kommer du ju prata engelska. Correct. And that's a problem for Filip. Nej, men det är intressant. Och till höger så har vi Josef Barkenbom. Säger man före detta präst? Nej. Just nu håller jag faktiskt på att starta en kyrka. Cool. Och jag åker runt och predikar, så jag är väl predikant då, eller men jag skulle bara sagt fucking preacher. Ja. Men du är kristen. I alla fall, väldigt kristen. Jag är kristen, absolut. Tror på Jesus. Ja. Hade du röstat Trump om du fick? Hade jag fått så hade jag absolut röstat Trump. Det hade jag gjort. Och sen, Nej, men det är kul att ha dig tillbaka. Jag poddar ju också. Jag är predikant, poddare och programledare faktiskt för en kristen tv-kanal. Just det. Så det är väl det jag gör. Har du podden med Jan Emanuel, eller är det att han ofta medverkar i, vad heter det? Jag och Jan Emanuel har en podd där vi läser Bibeln. Som heter Läs Bibeln med Jan Emanuel och Josef. Så jag har flera stycken. Så jag är med och har en podd som heter Varför kristen? Där vi är ett gäng som har ett Instagram-konto och en podd och lite sådär, där vi helt enkelt försöker förklara för människor varför vi är kristna. Och sen så har jag en egen podd som heter Varför då, där jag är lite mer politisk, om man säger så. Och där ni har varit med. Eller vi gjorde den tillsammans, typ. Sådär. Så det är väl det jag gör. Ja, men ni skiljer er lite där också. För jag snackade med Ryan, du hade katolsk påbrå, men du kallar dig agnostiker. Correct. So I was raised Irish Catholic. So my mother was Irish Catholic. Jag fattar. And I always joked that she did half the job. I don't believe in God, but I feel guilty about it. Jag fattar. Men det är lite samma här om någon undrar. Det är lite likt. Farsan är ju troende och jag är ju lite agnostisk, antar jag tyvärr. Men I wish I could. Ska jag dra lite ämnen här som vi har skrivit upp i alla fall, så får vi se om vi landar där. Men det jag har skrivit upp som vi ska prata om, eller ni, då har jag skrivit hur det här valet kommer få påverkan på Sverige och säkerheten för Sverige och NATO, om vi kommer in där, kanske amerikansk och svensk ekonomi. Långt ämne. Ja, det blir ett långt ämne. Migration, abort. Det har varit rätt så heta ämnen också. Abort och migration. Ryssland, Ukraina, kriget, Israel, Palestina, BLM, Trump, Kapitolium, religion, feminism och HBTQ. Just det. Wow, ni har liksom verkligen... Ja, men vi har fått mycket förslag från lyssnare också som är taggade på att höra vad ni, eller så kanske. So this is day 1 of 20? Yep. Exakt. Okay. Ni får liksom 5 minuter på varje ämne, så hoppar vi vidare sen. Nej, men vi tänkte vi skulle låta er börja, och jag vet att Josef är kanske allra mest taggad i våran chatt i alla fall. Om du vill börja berätta varför Trump? Varför Trump? Oj. Nej, men om vi ska säga så här, jag kan väl bara börja med att jag är absolut ingen Trump-expert eller expert på politik sådär. Jag tycker bara det är kul att prata om det här. Jag bodde i USA. Du är rätt podd, det är samma. Ja, men jag tycker det är roligt så här. Jag har intresserat mig av det, och jag började väl med att intressera mig för när jag bodde i USA. Och bodde där i 4 år. Jag har alltid liksom tyckt om USA. Jag tyckte att det varit ett spännande land, vilket jag tror många svenskar också tycker. Sådär, vet, man kollar på actionfilmer och man hade väl någon sån här dream om att åka över och käka hamburgare och köra en cab ungefär. Och det gjorde jag då. Och när jag bodde i USA så insåg jag väl att de värderingar och liksom när jag pluggade lite om USA och hur USA startade, alltså bildades och allt sådär, så gjorde väl det att jag intresserade mig lite mer av då politiken sådär. Och jag menar att det som har byggt USA till det USA är judeokristna värderingar. Oavsett om man är kristen eller inte, såklart, så är det ju ändå så att det som har byggt västvärlden och framförallt USA är de judeokristna värderingarna.
Jag menar, jag tror att vad är det, 55 av de 56 som signade The Declaration of Independence var ju alltså troende kristna män som gick i kyrkan och trodde på Bibeln. Och ja, så det som har gjort och delar av det varför jag gillar det och varför jag tror många gillar det, liksom då ligger de kristna värderingarna ligger till grunden för det. Sen är ju inte USA ett perfekt land. Det finns massa saker som Excuse me? men det finns ju massa issues och sådär. Men det är ett stort land med 360 miljoner människor. Och det är land of the free liksom. Du får ju vara vem du vill. Alltså du får gå i kyrkan och vara en full on liksom Bible believing Christian och det vet tro vad du vill, och du får bara bo på gatan, göra vad du, alltså röka hasch typ, alltså du får göra vad du vill liksom. Trump-supporters tror att de vill det. Du får bo i tält på gatan om du vill. Liksom. Nej, men ni förstår vad jag menar. Alltså, och det är ju det fina med USA. Det är alltså, det har allt liksom. The good and the bad på något sätt, va. Men jag menar då att varför jag hade röstat Trump är för att jag tror att han står för mycket av de alltså värderingarna som har byggt USA, och jag menar byggt västvärlden. Sen kan man gå in på det exakt vad alla de grejerna, va. Och just det här också att det finns bara 2 alternativ. Det är lite, jag är ju preacher, va. Det är som när vi dör, va. Det finns bara 2 alternativ. Det är himmel eller helvete, och det här valet är nästan också bara himmel och helvete, skulle jag säga. Min åsikt, jag tror verkligen att alltså, och den stora grejen är ju att vi kan kolla Trumps track record när han var president, och vi kan kolla Harris track record när hon har suttit som VP nu då. Och jag tycker det är ganska självklart vilket jag föredrar liksom. Det är väl min intro, kan man säga. Ja. Vad säger du då, Bussell? Är det så att det är heaven or hell det här? Eller är det liksom, eller varför röstar du på Harris? I'm not sure where to start, but I do want to start by saying, I was really happy when Viktor asked me to be here. He said, you're going to meet a Swede who is Christian and votes Trump. I was like, okay, I wish I could. I know, it's so cool. I can meet a unicorn. It's so unusual and rare. And also because you can't actually vote in the US. So yeah, I'm looking forward to a fun and ultimately pointless conversation. Ja, precis. Jag tror inte jag kan få med dig på andra sidan. Jag tror inte du kanske... Maybe, we never know. Men det jag hoppas med det här är ju att det ska bli man får lite mer förståelse. För jag tror det var det som gjorde att jag stack ut hakan i det här, för när jag flyttade hem från USA för tyckte jag att svensk media och folk i Sverige hade en sån skev bild liksom. Man trodde att Trump literally var Hitler typ och sådär. Jo, men nu ska Ryan få berätta varför, eller? Förlåt, sorry. What I want to say is, for myself personally, I don't have, like you mentioned, that it's heaven or hell. I can name people on my side of the fence, the liberals who say it could be civil war, it's going to be this, or Trump is Hitler. And I don't speak in those extremes because I don't think the extremes are reality. I think if Trump gets elected, or if Harris is elected, in 4 years there'll be another election. I don't see America be burning like Rome, or again civil war, or being fire and brimstone, or I don't see those extremes. So I don't have that same sort of pessimism, I would call it. I would say, because I am very curious to hear how you're thinking. I didn't want to be too prejudiced either, but I can sort of understand why you as a Christian would support Trump, even though you could obviously say, based on everything we know about Trump, he's not bound for heaven. He has not lived a Christian life, but he does support Israel, which Christians need for the end times, and also he's laid the groundwork to get rid of abortion in the U.S., which is also a big reason for Christians. I have born-again Christians in my family, who, and born again, there is none so faithful as a converted. They're very, very hardcore. Bible is literally true. Earth is 10,000 years old, and they go all in and support Trump, even though they know he's full of shit when he says, "Oh, the Bible is my favorite book. There's just so many good books, and I love the Bible." Or when he hugs the flag at meetings, it's all show. It's all bullshit. He's just pandering. But they support him because, again, the end just justifies the means. And what I think is, from the Bible, Satan tempted Jesus several times, and Satan told Jesus, "Look, you know how this ends. So forget all that. Let's rule this planet together." And to that Jesus said, "What does it profit a man if he gains the world but loses his soul?" That's what I see Trump. Supporting Trump is like that. You're supporting Trump, you are giving in to your worst parts of your aspects of your character. So I want to build the nu blev det en teologisk diskussion här, det är intressant. Nu mår du. Ja, men det är väl härligt.
Okej, så jag är inte riktigt med dig. Eller jag förstår inte riktigt. Du menar alltså att... Bara hjälp mig att förstå. Du menar alltså att jag förstår inte riktigt din analys där med... Alltså med ja... Satan och Jesus. Precis, hur jag förstår inte. Kan du bara förklara lite? Jesus was the son of God. Trump is you are Swedish and Christian. I don't know. Jag ser liksom inte riktigt din mun. Så det är faktiskt bra. Men menar du att Trump är synd liksom? Det girighet är alltid där du menar liksom? I'll call him a false prophet. I think he will pander. He's the Lucifer. Yeah, or he's sung the mark. Det är kul att det första du sa, jag gillar inte att säga att Trump är Hitler, men han är djävulen. No, he's the Antichrist. He's the son of the... Okej, jag förstår. Men okej, så till det då, så är det så här, jag är nog inte så att jag såklart, ingen vet ju Trumps intentioner. Det är ingen som vet. Och jag tror nog faktiskt utifrån vad han har gjort, vad han har uppoffrat, så tror jag ändå att han älskar verkligen USA, tror jag. Jag tror faktiskt inte att han... jag tror att han älskar USA, och jag tror faktiskt, även om han kanske inte... Det är så att The Bible är hans favorite book. Det är lika lite som Kamala Harris, som sa nu att hon bad 2 gånger om dagen på någon scen, en debatt precis här. Ja, jag vet, alltså, så här, de är ju ändå politiker, även om Trump inte har varit en politiker innan. Right. Så är de ju ändå politiker, va? Jag tror nog inte att Trump faktiskt har såna dåliga intentioner. Jag menar, han var ju, alltså innan Trump ville bli president så var ju han kung. Alltså alla älskade ju honom. Han satt ju hos Oprah, han satt hos Larry King, han var ju, alltså till och med Oprah ville att han skulle bli president, eller typ tipsade honom om det. Har du gjort det? Ja. Det är kul. Jag menar, vad var det Obama sa? Obama sa att the American dream is to be like Donald Trump. Alltså han är med, tror jag, i så här 20-25 raplåtar där man har sjungit om honom så här. Alltså han var, alltså bara så här, han var kung när det kommer business. Han har ju ändå liksom gjort bra ifrån sig. Sen så säger vissa att han tycker så här, ja, han fick pengar av sin farsa. Ja, men det står ändå Trump Tower har gjort i ganska många städer. Han har lyckats ganska bra, får man ändå säga. The Apprentice, jag menar, han var på det sättet kung i showbusiness. Han var ju jättepopulär. Varför skulle han vilja bli president? Han sabbade ju hela sin popularitet. I have a theory on that, but det tänker jag. Så jag tänker nog kanske inte att, jag tror inte han har liksom så här, han är en ängel, jag tror inte att han är en pastor. Jag tror han har gjort sagt massa fula saker, det gör han ju obviously. Men jag tror inte att han liksom är på det sättet någon så här, nu ska jag lura de kristna och min sambo. Alltså jag köper inte den bilden av honom liksom, utan jag tror snarare att han genuint bryr sig om USA. Och han hade ju snackat om Kina, om liksom att de förlorar i business, i trade och sådana saker jättelänge. Och när han då går ut och säger att jag vill bli president, då blir han jättehatad. Så, och jag menar, och kollar man nu då, han har blivit stämd, han liksom, det var allt med så här, impeachments och lalala. Han blir skjuten och han ställer sig upp liksom, fight. Alltså, jag tror snarare att han är ganska modig. Sen har han sina issues, men alltså, jag tror snarare att jag tror inte att han är Lucifer, om man säger så. Jag tror inte att han är antikrist. Jag tror inte att han har en sån dålig agenda. Men det är intressant, jag förstår precis vad du menar med att man ger upp kanske snarare bara karriär, girighet och pengar om man verkligen bryr sig om landet. Så det är typ som Henrik Jönsson vi hade häromdagen, lite samma grejer kanske. Men du hade en teori på varför han vill bli president. Som right, and to be clear, just I was joking too. Yeah. I don't think Trump is Lucifer. What I'm talking about is I don't believe the end justifies the means. That was the point of that story. Sure. All of this is Obama's fault. We can say it that way. Because he's black. Is he? Yeah. No, it's because you probably have seen the White House Correspondents' Dinner. When people who work at the White House, the reporters at the White House, they have like a big comedy show. It can be like a roast. Yeah. And at the time, Obama was being chased for being by birthers, so people were convinced that Obama was not born in Hawaii. Trump was a very vocal person, anti-Obama, saying he was not born in Hawaii. And Trump was at the White House Correspondents' Dinner, and Obama mocked him to his face. And you can see, there's clear video, you can see Trump, at that moment, Trump, the candidate for president,
was born. Because you said that you're not sure what his intentions were. No one is. Yeah, but I can say I cannot see into his heart. I can't say exactly what his intentions are, but I have a theory. My theory is that Trump ran for president to erase Obama from history. And as a bit of evidence for that, have you ever heard of horse soaring? No. I would not have known this either. My daughter lives in Sweden, and she's a big fan of horseback riding because, of course, she is. Otherwise, I never would have heard this at all, ever. So, if you know what dressage is, so in horse circles, there's horse racing, and there's horse dressage, which is like dancing. The horses do like fancy steps, and one move in particular a horse does is a very, very high. It's a very high step, very, very fancy. Horse soaring is when the owner of the horse will purposely injure the horse. Like purposely, will break the hoof and pour in something caustic oil or gasoline, and do a quick patch on it. So when the horse steps down, it hurts so bad the horse throws a hoof up in the air. And the U.S. is one of the only countries in the world that didn't outlaw it, formally federally outlaw this practice. One of the last things Obama did in office was sign an executive order. Creating a new budget for I think it was through the FDA. One of the aspects of this provision was that horse soaring will be outlawed in America. It's one of the last things he did going on his way out. Presidents often do that. They use their last days of office to kind of push through a lot of things. One of the first things Trump did in office was to sign an order reversing Obama's stance on horse soaring. So Trump had no problem with horse soaring. And I don't think it's because Trump hates horses. I think it's because Trump hates Obama. And Trump just really wanted to... You could say, you have a stance on Obamacare, for example. Trump wanted to get rid of Obamacare. I could say, okay, he wants to get rid of Obamacare because he wants to get rid of a major thing that Obama did for the U.S. Whereas you could also say, no, he wants to get rid of it because it's a bad policy. But just like horse soaring, that was just clearly, it's just petty. It's just like, I want to erase Obama. He doesn't care about horses one way or the other. But if Obama had signed, I joke this way, if Obama had signed an executive order saying we no longer recognize Pluto as a planet, it is now a planetoid, Trump would have come in, signed new order. Pluto is the best planet. It's always been the best planet. That's the only Trump impersonation I'm going to do. Kan det vara så? Nej, det kan det inte vara så, tycker inte du i alla fall. Jag tror ju att det är klart att det har ju säkert hjälpt Trump när det där talet som jag vet att Obama sa när han sa vad var han sa? Han sa, kommer du ihåg vad han sa? I think he said something along the lines of he would make the White House look like God, like the casino, like the White House would be in gold and tacky. Precis, och sen så drev han om att Trump kommer ju aldrig, alltså det var väl något illa också. Eller det kanske var efter. He said like pretty much flat out, you'll never be president. Like more or less, like you'll never. Thank God you'll never be president because we'll never get the White House looking that way. Precis. I think that was the moment that Trump the candidate was. Men kolla, jag tror det är klart att det är väl säkert en driving force för honom. Jag säger inte det tror jag så. Men jag tycker det är lite långsökt att tro att Trump skulle ha uppoffrat allt det som han då hade byggt upp och stod för, alltså så, för bara Obama. Det tror jag inte. Utan jag tror att han genuint, han åkte runt i hela världen och sett hur USA faktiskt har gått ifrån att vara liksom världens rikaste land, vilket det på ett sätt fortfarande är, men sett liksom att landet har ju bara liksom blivit sämre och sämre. Och det finns ju gamla klipp på Trump när han är väldigt ung, när de frågar honom, ska inte du bli president? Liksom. Det är inte svårt att googla och kolla. Alltså, så att, och då säger han bara, nej, jag tror inte det är min grej, jag håller mig till my buildings liksom, sådär va. Så att jag tror inte det är liksom the driving force, utan jag tror att han seriöst har bara sett att USA förlorar. USA liksom förlorar i business, man förlorar mot Kina. Ni har säkert sett de här klippen när han pratar om Kina, liksom Kina, de har klippt ihop alla Kina-gånger han säger så här. Och han ser liksom att så här, så jag tror att det har varit the driving force, att han faktiskt verkligen bryr sig om USA. Och jag tror att hela den här, alltså när man har, jag menar, till exempel en av de första grejerna han gjorde var ju att han sa, now we're gonna say Merry Christmas.
Därför att man började säga Happy Holiday instead of Merry Christmas. Så en av de första grejerna som han pratade om då, det var ju så här: stop saying Happy Holiday, let's bring back Merry Christmas liksom. We believe in Christ, typ sådär. För att jag tror att han såg, även om han inte kanske var en born again kristen, följde Jesus på alla sätt sådär, va? Så tror jag ändå såg att så här, nej men kristen tro, kristna värderingar är bra för USA. Och här försöker man radera bort det. Och det var ju lite det Obama gjorde. Obama, varför många kristna i USA, många pastorer jag känner i USA hatar Obama. Första gången jag åkte till USA så vet jag hade inte så mycket koll på amerikansk politik. Men jag var där och predikade i Florida, vet jag. Och då så träffade jag en pastor. Jag bara frågade lite om valet skulle vara trevligt. Och han bara, yeah, Obama, he's bad. Liksom, we're gonna vote him down. Så här, han bara hatar Obama. Jag bara, men jag kom ju från Sverige. Liksom. Obama var ju hjälten. Så här. Han var så fin. Han säger så bra grejer. Han är så mysig. Typ, så här. Visst fick han Nobels fredspris av Sverige innan han ens hade... Ja, exakt. Han hade inte gjort någonting. Han fick bara fredspris. Ja, men så träffade jag mina kristna kompisar i USA då, och de gillade inte honom. Och då frågade jag det, och då sa de det. Nej, men han gör det svårt för kyrkan liksom, generellt. Han liksom ville stoppa in regulations. Jag tror han ville förbjuda bön, alltså mycket sådana saker. Så att det gjorde ju att de kristna i USA, som ändå utgör väldigt, väldigt många människor, de tyckte att så det här är inte bra. Så jag tror genuint att Trump faktiskt bryr sig om USA. Och jag skulle nog vilja liksom, sen vet inte jag hans innersta intentioner liksom, men varför, alltså han var ju hur populär som helst. Varför skulle han ge upp allt det, riska liksom allt det som det innebar? Jag tror att han genuint tyckte att vi måste göra USA bättre. Får jag bara kliva in? För jag tänker att jag tror vi fattar det. Du har det kristna perspektivet och du är lite mer då att han är narcissist kanske. Och din teori var ju till och med att det var... Ja, men intressant. Men skulle du vilja, innan vi går in på första ämnet då, Sverige, avsluta med kanske varför Kamala Harris? Har du fått sagt det, känner du, innan vi... Yeah, well, I want to get to that, but one thing I also want to say in response to what you said there, because you very casually mentioned, first of all, we said before this debate even started that... we both said that we're not really interested in like a debate. I'm not going to try to convince you that you're wrong. You have seen everything that I have seen, and you firmly believe that Trump is doing what he does out of the goodness of his heart or for the benefit of the U.S. And that's fine. I don't have that same interpretation when I see his actions. But one thing I would just disagree with fundamentally is that he looked around and saw how bad the U.S. is now compared to the way that it was. I don't have that view. I don't look at America and think, oh, we were so much better before. That's sort of the basis of my problem with Make America Great Again. Because he can't really pinpoint a time, like when was it that America was great? And you get the feeling that his view of when America was great was the 50s. When we were just out of World War II, big economic boom, baby boom, and still civil rights wasn't really a thing. Women had their place, blacks had their place. It wasn't great that way. And I think there is a tendency, and I think it's the reason why Swedish Democrats, they love Trump, because they say the same thing. Things were great before. Things are shit now. They're shit now because of them. They come here, they invade, they're invaders, they're vermin, they're less than human, they're rapists, they're murderers, they're drug dealers, they're this, that they are the reason why things are so bad now. Things were great before. We never had crime before. There was an SD politician who literally said there was no rape in Sweden in the 60s. There was no rape but then they came. And when they came, they brought rape with them. So even when like a pure Swede rapes someone today, it's because they learned it from the immigrant culture. I don't have that view. I don't have a view of like looking at the past through the rose-tinted glasses and seeing like things were so much better before. Now they're terrible, and that's what's so frustrating. Like for me, being like I was born in 1975, I was kind of born at the end of the atomic age. I've seen the beginning of the information age, which is almost like I think we have to put in quotations now because we all have a device in our pocket where you have an instant answer for almost every question. Not theological, unfortunately, but you have, if you want to know something. You don't have to go to a library. You don't have to argue over what the answer is. You can find out in a second. But we don't trust the information that we have. And there's so much conflicting information out there that who knows
real, what's false. Jag får bara säga så att jag håller ju, alltså det här med great again, jag tror inte att det bara handlar om att så här, då var det great, utan jag hörde faktiskt en kille, han sa, jag vet inte vem det var, men han menar ju det att varje land har ju någon form av så här virtue som man vill vara liksom. Sverige är ju lite så här, vi ska vara lagom, det är så här, vi ska det är lite, alltså det är så här, det är fint att vara lagom, du ska inte vara för mycket, du ska inte vara för lite, du ska vara, så vissa länder har olika saker. Och han menade att USAs big virtue liksom, som många amerikaner vill vara, det är, de vill vara great. De vill vara störst, bäst och vackrast, du ska vinna liksom, you're gonna be a winner, victory. Så att jag tror ju inte bara det är liksom att så här, just den här tiden så var USA great. Jag tror inte det bara handlar om det. Sen är det ju att han har ju tagit slogan från Ronald Reagan. Och Reagan var en av de mest populära presidenterna. Så att, och sen så skulle jag vilja säga ändå, nu var det ju 10 år sedan jag flyttade hem från USA. Och om jag bara lyssnar på mina vänner som bor i USA, så kan jag säga det att bara på de här åren som har gått, så, eller sen corona framförallt, så är ju verkligen USA har ju inte blivit bättre, om man säger så. Yeah, but you hear what you said just then. When you talk to your friends in America. Yeah. So that is your little echo chamber. You're not talking to a big slice of Americans. No. You're talking to your friends in America. Absolut. Yeah, so you're going to get a very narrow view. Absolut, självklart. Så är det ju, va? Men det är ju så här, det är ju ganska en allmän sanning till exempel, det är ju att folk lämnar Kalifornien till exempel. Och flyttar till vissa stater, och de flyttar till Texas, de flyttar till Nashville. Och det kan jag bara se på mina polare och mina vänner. De har ju lämnat så här, och de skyller på det är ju liksom, det är ju demokraterna, så att det ligger uteliggare överallt. Det är liksom, alltså, så att jag tror ändå att det finns något, alltså, och jag kan tycka det också när jag flyttade till USA, så jag menar vägarna, alltså, så här, jag trodde bara mer om USA. Man liksom, det är hål i vägarna i vissa, alltså, det är liksom, we call them freedom holes. Ja. Freedom holes. Nej, men det är liksom så här, och det har ju faktiskt då Trump snackat om. Sen skulle jag vilja säga också innan vi går vidare, det är ju ändå så här, ingen av oss vet ju varken Harris eller Trumps intentioner såklart. Så för mig så handlar det inte så mycket om det, utan jag försöker gå på att så här, kolla på vad är det de faktiskt vill göra och vad är det som är deras policies och vad har de gjort. För det blir lätt när man kommer in i den här debatten och börjar prata om det, så blir det så här, direkt så attackerar man Trumps personlighet eller sådär. Och ja, det kan man göra, men jag tror det är viktigare att kolla på the candidate. Liksom. Men vad säger du Harris om Harris? Vad säger du Bussell om Harris? Alltså varför kommer du rösta på henne? Vad är det hon har gjort? I see it like this. Well, for 2 reasons. So I do vote Democrat. I don't necessarily vote for a candidate. When George W. Bush was in office, Dennis Miller, a very famous comic who was on Saturday Night Live, he sort of came out as like a Republican comedian, which is again like another unicorn that's so rare. But he was asked like, why would you support George W. Bush at the time when everyone thought of him as such an idiot? And Dennis Miller said that he's like, you support the candidate, you also support the whole administration. Mm. He's like, so not just the person, not just the president, but the people you surround them with. He said, in much the same way, the whole of a donut surrounds itself with the donut. He compared George W. Bush to a whole. For me, it's like that way too. I know Harris's opponents will say, well, if you were so great, why were you invisible? Why have we not seen you before? Why have we not done this? I'm the first one to criticize the Democratic Party. We constantly snatch defeat out of the jaws of victory. Well, they were really good at that. And give credit where credit is due. I don't agree with Republicans, rarely on that side, but I do respect their consistency. I know where Republicans stand on issues. Democrats have their values, but they'll change them depending on how whatever they think will be popular. And they're not really good at seeing what's popular. Trump is very good at seeing what's popular. He's very much a populist candidate, so I give him credit that way as well. No, in another election, under better circumstances, Biden never would have run for re-election. He should not have run for re-election. He should have stepped down, made it real clear long ago. Because that's what happens. Vice presidents are never visible. George Bush, W's father, was vice president to Reagan for 8 years. No one knew a thing about him. But because Reagan couldn't run for a third term, George Bush had over a year to run as a candidate for Republicans before the nomination, so he got his name out there.
Al Gore, same thing. Al Gore was a vice president to Clinton, fairly invisible for the most part, but then he had time to get his name out there. Harris is like last minute. I'm also here, but then the opponents can say, "Well, where have you been?" But she was being vice president. That's how it works. That's how it goes. Men kan du inte ge finns det någonting som du tycker att det här har hon gjort bra liksom? Her specifically? No. Men varför kommer du rösta på Demokraterna då? Varför är de bättre än Republics? Because it's like this. I think Republican Party is very much a party of I got mine, fuck you, go get yours. The business of America is business, and it's today. I'm going to get mine today. You go get yours today. If you don't get it, your failure is not my fault. And there's some virtue in that too. But it's very much a party of today, and it's very much a party of like themselves. Republicans are generally for no regulation of business and lots of regulation on the bedroom. And Democrats are the other way around. We will regulate the hell out of business. And in the bedroom, you can do whatever you want. There's a cycle in America, a really clear cycle. And again, giving credit where credit is due, I think Trump was really good at breaking this cycle, in a way, where things are terrible. If we look back at the Great Depression, the U.S. was in terrible shape. Franklin Roosevelt, Democrat, came in, shut the banks down for 100 days. Increase government spending like crazy, like building up infrastructure, like spend, taxes, clean things up. America was in much better shape. Then a Republican comes along and asks everyone, like, well, if things are so great, why are you so poor? Oh, it's because you're being taxed to hell. All your money's going to the fat cat politicians. So let's get rid of them, and we'll get rid of bureaucracy, and we'll stop taxing you and let businesses do what they want. So we do that, and then things go to hell. And then we're like the Democrats, who taxes and spends. Things get better again. Then someone comes along and says, hey, things are so great, why are you so poor? Elect a Republican. It's like just this constant cycle. And the problem with Obama was Obama came in with the promise of change. That was like his poster, change. We're gonna change. Wars will be over, and we're gonna be more liberal. And he didn't deliver. So when Hillary was up for election, Hillary promised more of the same. Another politician. Trump has never been a politician that way. He panders like crazy. Yes, he's good. He's very, very good at pandering. He's very good at being a populist. But he's not a typical politician. And Americans are so sick of typical politicians. Men du kommer in på någonting där som jag tror är en fundamental skillnad då. Och det är ju lite av det där att den amerikanska, eller republikanerna vill ju ha en liten stat, medan demokraterna vill att staten ska vara större. Och jag skulle nog säga att det handlar inte om att staten inte ska finnas, men det är att staten ska vara liten och den ska göra liksom det nödvändiga. Men det måste den göra ihop med att det finns en kultur, ett DNA i landet där man tar hand om varandra. Och jag tror att det är där som vi svenskar har lite svårt att förstå i USA, därför att vi tänker liksom att staten är stor och god och ska ta hand om våra problem. Så när det händer någonting med mig, då kan jag alltid gå till farbror staten och han tar hand om mig. Sådär. Medan i USA så ligger det DNA att så här, staten är ond, man lämnade England för att och statskyrkan i England som sa till dem så här ska du tillbe, så här ska du vara. Och man lämnade det. Och när man skapade liksom USA så var det ju att alla de här checks and balance och sådär som alltså, jag vet inte, har inte kanske alla koll på, men alltså vad är det? De 3 olika branscherna som ska då checka varandra. Executive, judicial and legislative. Precis, bra. Som ska hjälpa varandra så att inte staten får så mycket makt. Jag menar, the second amendment då, som är att rätten att bära vapen är ju faktiskt, det är inte så här du ska ha rätt att bära vapen så du kan gå ut och skjuta liksom någon dina klasskompisar. skjuta, ja men precis. Utan det är ju faktiskt för att om staten blir korrupt så ska man kunna liksom ta till vapen och inte gå under. Och inte låta staten ta över liksom sådär. Och det ligger ju liksom i DNA där, och jag tror ju att
varför och det, jag tror ärligt talat, det är vad jag tror, men liksom det är ju att det är det som har byggt USA, därför att det har varit med, det är inte staten som ska fixa det, utan jag måste fixa det. Och då blir det ett större fokus på vad gör jag med mitt hus, med min lägenhet, med min mark, med min business. Och jag skyddar mig, jag skyddar min familj. Så att det är liksom, i Sverige tänker vi, om det blir problem så går jag till staten, och i värsta fall så går jag till mamma och pappa och frågar om de kan hjälpa mig eller liksom min familj. I USA har de ju flippat den där och tänker liksom flip the coin på något sätt. Att säga nej, först så går du till din familj, för det är de som borde hjälpa dig först. Sen kanske du går till någon välgörenhetsorganisation, till kyrkan eller något sådär. Och till sist så går du till staten. Sådär. Och det tror jag kanske folk behöver förstå för att förstå USA. Att liksom, och det där blir republikanerna vill ju då mer att det ska vara mer frihet till familjen, frihet till, liksom, till kyrkan, att kyrkan ska vara en positiv kraft i samhället. Medan det socialistiska Sverige så är ju liksom kyrkan, religion, det är ju något som är nästan i konkurrent till staten. Vi tycker inte om kyrkan, vi ska inte ha med det att göra. Vi har våra egna liksom, värderingar, vårt egna budord. Och så länge du betalar skatt och liksom lägger in i the welfare state, så tar vi hand om dig. Men, ja, okej. Men om vi ska gå in på första ämnet, tänker jag lite grann, lite mer specifikt. Vad tänker du att, för det är väldigt många som undrar det, hur kommer Sverige påverkas av att Trump vinner, om vi säger så då, tror du? Varför ska svenskar vara för Trump kanske? Alltså jag tror att man ska vara för Trump för att det är bra att USA är en stark nation, och under Trump så skulle jag säga att USA blev ju starkare, alltså framförallt ekonomiskt och utrikespolitiken. Det var inga nya krig. Det var, han på något sätt så tog han ju tillbaka att USA ändå är världspolis. Även om Trump sa att han inte riktigt ville vara det, så är det ju ändå det som har blivit resultatet av att det hände inga krig då. Putin vågade inte liksom anfalla Ukraina, Gaza hände inte, Iran hände inte, han gjorde det ju svårare för Iran. Jag tror att på det sättet så blir världen lugnare med ett starkt USA. Och jag har hellre USA som världspolis än Kina eller Ryssland eller sådär. Så jag tycker det är bra att han på det sättet då stärker USA. Och det gör du genom ekonomin och genom utrikespolitiken. Så världen kommer bli säkrare och därmed Sverige också säkrare. Ja, för att vi är allied med dem, och ett starkt USA är ändå en fördel för oss liksom, tror jag. Och Sveriges, för du sa att amerikansk ekonomi kommer att gå bättre med Trump. Men hur är det med Sveriges ekonomi, tror du? Om Trump vinner, kommer det påverkas någonting? Alltså jag är ingen expert på liksom, relationen mellan Sverige och USA rent ekonomiskt. Jag bara tror att eftersom vi ändå är ett sånt land som har haft en god relation till USA, och jag antar att vi exporterar ganska mycket till USA. Det brukar ju generellt vara så att om USA har en bra ekonomi så brukar Sveriges ekonomi hänga på lite grann. Så brukar det ju vara. Ja, det kanske är så. Jag har inte kommit, men jag bara tror det. Jag vill gärna att USA ska vara starkt. Jag tycker det är bra att han är liksom lite America first, att han ser sig om efter, så. Jag tycker det är bra. Jag tror att det på det sättet gör det bra för Sverige. Vad tror du, Basse? Kommer vi få liksom slut på krigen, och det är bra om Sverige, om USA, alltså Trump blir president och får kontrollera liksom och blir storebrorsan igen? Så. Well, I would definitely say that generally that America is a land of paradoxes. But as you're saying, like so many of the founding fathers were Christian, that America is essentially a Christian nation. Yes, but also founding fathers were also slave owners. So we can't say, oh, America's policy is slave owning because the founding fathers were slave owners. Men du måste säga till det. Det är ju att alla var slave owners på den tiden. My point is that the whole world. My point is we moved from England for religious freedom. Essentially, really at the heart, America is a secular nation. There is a clear separation of church and state where everyone is welcome. I do, though, agree with you. Obviously, of course, there is a Christian majority, so that is definitely in there. I would say what's better for Sweden, a Democrat or a Republican. I've sort of seen this movie before. Trump is not just America first. Trump is America only. Trump is very much just like SD is also wants to focus on America.
Just focus on America and let the world be damned. And in that sense, that's not good for Sweden, because something would happen with Sweden. Because Republicans, again, I think is a party of the self, for good and for bad. I think it's a party of the individual. On a big level, Republicans are for America first, as you said, but America only. Democrats are much more community-minded, for good and for bad. It's much more outward, and for the same reason, we're more outward to the world as well. I was seen again. We can look throughout our history and see what has happened when America had the policy of like, forget the world, forget whatever happened in Europe, forget that. In Europe, World War I, World War II. No, before, yeah, right. So we did not want to get involved in that at all. We went in there I think we were drawn into that. Så bara så jag förstår. Du menar att du är alltså demokrat för att du tycker att demokraterna har historiskt sett varit mer liksom inkluderande, är det så? Right, more community minded. Yes. Ja. Men hur långt går det är också det partiet som var för slaveriet till exempel. And Lincoln was against state rights. So everything changes in time. And also then again the Atlantic paradox as well, because it historically has been that Republicans were the hawks and wanted war, and Democrats were the doves. And lately it's been the other way around, where Obama kept the drone strikes going, but Trump backed off. Now we have support war now under Biden. It's all topsy-turvy. men Eisenhower, han var ju republican, va? Och han hjälpte oss att besegra Hitler. Eisenhower, han var republican, tror jag. He followed Roosevelt. Died in office during the war. Men om och när Ryssland skulle attackera Sverige, då tror du att det är större chans att USA hjälper oss om Harris styr landet än om Trump styr landet? If we look what happened in Ukraine, Trump has made it very clear, kind of. He's said, if I was president, that war would be over like that. But that war would be over like that because he would make sure Ukraine capitulated. He would make sure Ukraine surrendered to Putin. There is no Trump as president, and then Putin says, "Oh, okay, well, we better get out here because Trump is going to kick our asses." That's not going to happen. Är det så? Ja, men alltså, jag skulle bara säga så här. Det är ju bara att kolla vad som hände när han var president. Det var inga nya krig som startades. Alla sa att det skulle bli liksom världskrig och det skulle vara helt kaos och sådär. Han såg ju någonstans till att det inte blev krig. Det är ju bara facts liksom. Och under Biden-Harris så är det ju så. Alltså Gaza-krig, du har Ukraina, du har Iran. Alltså det är liksom... Så jag skulle nog vilja säga att Trump... Bara kolla vad de har gjort liksom. Det är det största skulle jag säga. But do you believe that the problems in Israel and Palestine happened because Trump wasn't president? Like if Trump had been president, then there would have been... tror jag det. För det första, för att det var så här, när Biden blev president så tog han ju bort the Iran deal eller vad det var. Den här, jag vet inte vad det kallas, med Iran nuclear deal. Han rev ju upp den. Trump hade ju sett till att de skulle få sanktioner. Det var ju massa grejer där som Trump gjorde när han var president som gjorde att det gick dåligt ekonomiskt för Iran. He also did something, and sorry to jump in, but he also did, if we're going to talk about Israel in particular, he also did something that every president in the US history has been postponing for years for a reason. He opened the Israeli embassies. Precis, det tycker jag var jättebra. Det var ju bäst han kunde göra. Det har alla presidenter lovat typ, men ingen gjorde det. Och sen så när han blev president så gjorde han det. För han sa att han skulle göra det. Yeah, because he saw a small bonfire, like, I want to throw gasoline on it. And then you wonder like, why are things so like, why are they so mad? Vänta, vad gjorde Trump? Han öppnade Han öppnade ambassaden. Han flyttade ambassaden ifrån Tel Aviv till Jerusalem, och därav så erkände han ju då att Jerusalem är judarnas huvudstad. Det tycker du är bra, det tycker inte du är så bra. Jag ser att det var alltså startade kanske... No, but every president in the US every president has like said they would do it, and every president for political reasons has... Av vad anledningen, förlåt? To not inflame passions, to not make it even clearer which side we are on, even though it's always very clear which side we are on. Ja. But why provoke? Like why cause a problem? Jo, men alltså det är klart att det provokade absolut sådär. Men det är ju så här, det är klart att de ska ha, det är deras historiska huvudstad. Det är givetvis att
att man ska erkänna det som deras historiska huvudstad liksom. Sen kan vi gå in på mer i Palestina-frågan. Ja, vi kan ta sen. För jag tänkte ändå kolla med dig det som Bussell sa, att tror du att Trump kommer ge Ukraina till Ryssland liksom? Nej, det tror jag inte. Det tror jag verkligen inte. Men alltså, vad vet jag? Men jag tror inte det. Utan jag tror att... Eller för han har ju typ sagt, som du sa, and just to be clear, I don't think that Trump would just like hand Ukraine over. But do you think that Trump will support Ukraine as much as Biden has been supporting with weapons and logistics and all that? Do you think that will really continue under Trump? Jag tror, det här är vad jag tror. Jag har ingen belägg knappt för det. Jag bara tror, om man bara utgår ifrån hur han agerade mot, vad heter han, Kim Jong-Pung-Ull, vad heter han? Så var han ju lite sådär, alltså, han var ju liksom såhär, I have a bigger button than you have, sa han ju typ såhär. Han var ju lite såhär, och så kallar han honom Mr. Rocket Man, och han sa liksom såhär, don't even try liksom, typ sådär. Och jag tror väl att han kommer faktiskt gå in lite så, va. Men sen så tror jag också att det finns en annan aspekt på Ukraina, och det är ju det här som Robert F. Kennedy Jr. Han är ju demokrat, han har gått över till andra sidan. Bra namn. Han menar ju på, jag bara refererar vad han har sagt i sina videos, det kan man kolla upp liksom, så här, när han pratar om det här. Att han menade ju att Kamala Harris och Boris Johnson, i och med att man pushade NATO så långt österut, så pushade man också det här kriget liksom. Det är ju hans take på det, va. Sen exakt vad Trump kommer göra för att få slut på kriget, alltså vem vet, men jag tror att han har taktiken lite mer att så här, jag har musklerna, jag har en större button än du har, och sluta jiddra liksom. Och det tycker jag ändå är bra, alltså då blir USA lite mer än en världspolis, och jag tror det är bra. Jag tror att man har sett att Biden och Harris har varit svaga. Det är därför man har gjort som man har gjort. Det liksom, jag tror det. Alltså, varför annars vågar man göra det som man har gjort? Alltså, jag tror Trump hade varit mycket mer hård som president. Mer principfast och bara säga, nej, vi står upp för Israel, muckar om oss. Alltså, han har med den attityden. Jag tror att det ligger också i att han är en businessman. Han har suttit och gjort deals hela tiden. Politiker, jag tror de är lite annorlunda. Jag tror de är lite mer liksom snälla. Mycket snack men ingen verkstad. Ja, lite så. Jag tror att det... Men vad var det han sa? Det här, jag vet inte om ni har hört det. Förlåt, jag kanske pratar för mycket. Men det här när han sa när han tog bort... Var det talibanerna han tog bort eller vad han gjorde? När han satt ner med talibanledaren. Och det sägs att han... När han sitter ner och förhandlar med ledaren så tar han fram en karta. Och så bara, ser du vad det här är? Så här, till talibanledaren. Och han bara, ja, det är ditt hus. Jag kan bomba det här nu. Och därav så blev det en peace agreement liksom. Så, förstår du, det är liksom, det är tufft, men så därav tror jag att, men vem vet vad som kommer hända kring Ukraina. Jag vet bara att han har ju någonstans ändå lycka. Han gjorde ju, vad heter den, Abraham Accord, den fredsuppgörelsen. Är det något som kanske då snarare skulle ha orsakat ett krig i Gaza, är ju faktiskt att han lyckades göra det Abraham Accord som Iran säger de hatade, att det skulle bli liksom fred i Mellanöstern. Det vill inte Iran. Och därav så utlöstes kriget. Så det är väl snarare i sådana fall, om man ska ge någon liksom, eller, positiv kritik liksom, det är att han såg till att Abraham Accord hände, och det har kanske snarare lett till att Iran vill ha krig liksom. Men who knows? Det är vad jag tror. Vad tror du? Vill du bemöta det eller ska vi ta nästa ämne? Känner du att ja, perfekt. Filip, du har dina ämnen här. Kör. Ja, jag har mina ämnen. Ta ett du är sugen på. Ja, men något som ändå ligger kvar i den. Alltså vi fick en medlemsfråga om det här, så jag tänker jag ställer den medlemsfrågan. Och den blir väl lite riktad till dig då, för det står så här då, att varför skulle en europé vara för Trump när det innebär en så pass stor risk för alltså Sveriges framtida säkerhet? Jag har förståelse för att amerikaner blir det, men inte europeer. Men håller du med om det, att det finns en stor risk för liksom Sveriges säkerhet om
Om Trump blir president? Ja, nej, du tänker tvärtom. Jag tänker nog tvärtom. Och jag tänker nog att jag tror ändå att han kommer hjälpa västvärlden att fortsätta vara västvärlden och vara stark. Och de som har liksom, de värderingarna kommer han att någonstans att skydda. Det är vad jag tror, men... Ja. But when he said, like, I'm not putting words in his mouth, Trump has very openly been critical, not just critical of NATO, but very openly threatened to leave NATO. Again, because it's America first, it's America only. Jo, det är det medlemmen som syftar på, tror jag. Jo, men och jag precis. Och jag någonstans så här, han har ju hotat med det. Så frågan om han kommer göra det. Men samtidigt så när han gjorde det, jag vet inte om det var då han hotade med det, men han fick i varje fall NATO att betala så mycket som man borde betala. Alltså det jag tror, på det sättet så tror jag ändå att han har America first. Så har han sett så här, okej, varför ska USA betala för Sveriges och Europas försvar? Det är ju helt koko egentligen. Jag kommer ihåg när han var president så satte han in tariffs på bilar. Och jag vet att det här, nu jag går ut lite på tunnvatten, men jag vet att jag gick in och kollade lite så här, okej, då var vi i Europa och Sverige var så irriterade för att Trump satte in tariffs på bilar liksom så här. Vad är tariffs på bilar? Alltså en skatt på när du importerar. Trump la in det. Ja, han sa ju det att om ni ska sälja bilar i USA så kommer vi sätta en tariff på det liksom så här. Och då blev vi jättearga och Sverige och Europa var jättesura. Men så kollade jag på det där och jag kan ha lite fel här nu för jag är lite tunt vatten, men jag vet att man kan kolla upp det. Men jag vet i alla fall att jag såg så här, men vi hade liksom Europa satte tariff på bilarna som kom från USA in till alltså som USA sålde. Vi hade tariffs, men vi är sura för att han hade tariff. Förstår ni? Och lite samma sak så här, vi är sura för att USA inte vill betala för vårat försvar och alla sådana saker. Någonstans blir så här, det han har gjort är att han har sagt så här, men vänta, vi förlorar, alltså varför ska vi betala för ert försvar? Varför ska vi förlora i business? Varför ska vi liksom låta Kina springa före oss i liksom ekonomiskt bara för att liksom, och så skyller man kanske då på Paris Agreement och man skyller på alltså så här, vi måste utjämna och så ska USA, jag tror att det är det som är stor grej, men återigen, det är väl lite bara det, ja, jag vet. And that's again where we have a fundamental difference of thoughts, because I've had this conversation with people in the US, very similar phrasing to what you're using right now. We're talking about healthcare, and the person I was talking to was saying, I'm healthy, I take care of myself, I exercise, I eat well, I take care of myself, but you want universal healthcare, so I'm healthy, but you want me to pay if you get a heart attack? That's sort of like Republican thinking. Again, I said earlier, it's the I got mine, fuck you, you go get yours thinking. And it's like that with the tariffs, it's like that with the defense. That was my point. If you want to feel like America is on your side, you don't want someone who is like, no, I don't care, it's going to be America first. And when it comes like the threatening straight out to leave NATO, I don't think we can kind of pick and choose. Well, when he said that, that was just grandiose exaggeration, but not what he really thought. But it's almost like the Bible. It's like always beware the man who says, well, what the Bible meant to say was. Jo, men det är ganska, det är väl, du måste ändå hålla med om att det är ganska bra att de resterande NATO-länderna faktiskt betalade sina 2,5% av vad de ska göra av sitt BNP. Det gjorde de efter Trump. Det är ju I remember this coming up before, and I don't have all the numbers to back it up. From my understanding is that the U.S. we have not paid our membership fees for NATO for some time. So, but I don't have that. I can't back that up with the actual facts. Man kan kolla upp det här, men det jag tror i alla fall, det är ju snarare så att USA har betalat väldigt mycket mer än alla andra. Och det Trump sa då, nej men ni måste ju betala era egna liksom. Sen kan man ju liksom säga att han bryr sig inte om oss och därför så alltså, ja, jag vet inte, det är så här, jag tror väl alltså, är du stark själv så kan du hjälpa, alltså har du mycket och du är stark själv så kan du hjälpa andra. Men det är klart, om du hjälper andra länder och de sen pissar på dina värderingar och pissar på det du står för, tycker att liksom, då är det någonstans blir så här, alltså jag tror att och det är väl det jag tror att han har gått in
i det här som en businessman och sett bara så här, vi förlorar på det här. Jag liksom, varför ska vi göra det? Och jag tror att det är, jag menar, han vill ju stoppa in den här, North Stream var det väl, va? Gasgrejen. Det var bra. Han kritiserar Merkel, sitter han över något gammalt klipp jag sett när han sitter och kritiserar henne och säger liksom att så här, det här kommer ju vara att ni kommer ju vara beroende av Ryssland om ni fortsätter så här. Och de bara fortsätter med det i sin liksom gröna omställning, ideologi. Och det var ju precis det som hände. Det Trump sa, att ni kommer losa, ni kommer vara beroende av Trump eller beroende av Putin. Det var ju precis det som hände. Så jag bara tror att... Men sen, vem vet? Alltså, NATO, jag har inte jättekoll, men anyway. I have one thing I want to jump in with. I have a bit of a personal connection, because you mentioned several times about Trump, the businessman. Success as a businessman. He takes politics as business. And here I have a bit of a personal connection, because I'm from New Jersey. My father is was a carpenter in the Union, and did a lot of work in Atlantic City, where Trump built several casinos, none of which stand today because they all failed. What Trump is really good at, he's fantastic at building Trump the brand. No one can take that from him. He built his name in a very powerful brand. As a business, he was very, very successful at spending other people's money. The casino hotels that failed one after another, he didn't lose his own money on that. He lost the bank's money on that. He would just declare bankruptcy, and everyone who worked for the casino, all the people who helped build the casinos, who worked at casinos, who staffed, who brought food and catered, all lost money. They never had to pay out because he just declared bankruptcy. So I don't believe in Trump as a great businessman. I also don't believe that Trump had a great economy either. In exactly the same way George W. Bush had a great economy also. Because again, it's, I got mine today, fuck you tomorrow. It was the same thing. They inherited a very good economy from their predecessor, and then did massive tax cuts, massive rebates. We all got money, it's great. We all live for today. And then the knock comes the day after. It's the hangover. It's the tax bill comes. And things go to hell. And how do you fix it? You tax and spend. It's just that same cycle again. So I don't believe that Trump was a fantastic businessman. I don't believe Trump had a fantastic economy either. Men alltså... okej. Men så du tycker inte att Trump ändå har gjort... Han måste vara en ganska duktig... Du tänker inte att han är en bra businessman? I think he's good at the brand. I think, again, he's very good at the brand and promoting himself. But men The Apprentice var ju typ topp show i USA i typ 12 år. Vet du hur mycket pengar han tjänade på det? Again, we're talking about I give him credit. But it's the brand though. It's the ego. It's the cult of personality. It's all that. But it's not the business. Ja, men han tjänade typ 460 miljoner dollar på The Apprentice. Jag skulle säga att han är en ganska bra businessman. Alltså hur mycket pengar är det i svenska kronor? Jag vet inte. 460 miljoner dollar. Ja. Ja, du som kan matte, är det 4,6 miljarder eller är det mer än 4,6 miljarder? Jag tänker på vad det var så kul när han sa den här gången att jag startar bara med ett litet lån på 10 miljoner från min pappa. Men skitsam, jag tror det är bra, vi snuddar mycket ekonomi och krigen. Ja, men vi pratade lite grann om Ryssland och Ukraina, men ni bara nuddade lite grann med näsan Israel-Palestina lite grann där. Och om Trump vinner, vad händer då liksom? Vet vi det? Alltså, det är ingen som vet liksom. Trump har sagt det, jag är nyfiken på. Om ni kan återge typ om de har sagt nu ståndpunkter i Israel-Palestina. För jag för mig att jag har läst någonstans att han har sagt att han kommer avsluta det här kriget fort också. Men det säger jag ju. Det är klart han säger det liksom. Men vad innebär det för honom? För man har ju fattat att han står på Israels sida någonstans där. Men hur kommer han avsluta det där fort liksom? Eller så här, alltså det är ju jättesvårt. Men det är ju hur svårt som helst. Men det är klart att jag tror i alla fall att om du skulle göra en poll i USA eller i Israel om vem man vill ha som president, så är jag ganska säker på att man vill ha Trump som president i USA i Israel. De vill nog absolut att han ska vara president, för jag tror att han supportar liksom det. Jag tror att han besegrade ISIS.
Jag tror att han kan besegra Hamas, jag tror det. Sen är det en ideologi som ligger till grunden för den konflikten som fundamentalt vill utrota alla judar. Du kan inte döda en ideologi med vapen på det sättet. Så det blir svårt, men du kan ju såklart göra dem svaga. Och det tror jag att han faktiskt kommer göra. Men hur han gör det och att han kommer göra det fort, det... Du tror mer att han kanske skiter i Israel och Palestina? Är det så? America first? Eller vad, no, it's more like this. I think Israel is a huge customer of the US. Mm-hmm. I think both sides are equal in supporting Israel. It's just Democrats are more like we support Israel a little quietly, and will openly pander to. I mean, a lot of people on the left, of course, are very happy about the Palestinian state. They want a solution. And again, it's against the paradox is not really quite understanding the full complexity of the situation. Whereas Republicans are typically much more, yes, we support Israel. The end. Mm. And also because a lot of Christians have their own motives for supporting Israel, which I alltså det finns ju massa olika anledningar varför man ska supporta Israel. Det stora är ju, tycker jag, det är ju att det är ju den enda demokratin i Mellanöstern. Och att alltså det bor 2 miljoner araber där som har rösträtt och alltså du har religionsfrihet där, du har yttrandefrihet där, du har de västerländska värderingarna i den kulturen. Och jag tror det är det han supportar, och historiskt så är det ju liksom uppenbarligen det är ju judarnas land liksom. Sen att Västbanken är omstritt och Gaza, egentligen har inte det varit omstritt. Jag menar, Israel lämnade Gaza liksom helt 2005 eller vad det är. Och så att men alltså, jag tror att för den konflikten så tror jag att han kommer bara vara stark och supporta Israel och se vad är det de behöver för att det ska bli fred liksom. Dags för nästa ämne kanske, Filip? Absolut. Om jag har förstått det rätt så har migration varit ett stort ämne i det här valet i USA. Det är korrekt, va? Mm. Det kan det vara. Äter ju katter och allt vad det är. Ja, just det. De har tagit in folk. Ja. För Trump vill ju som vanligt då bygga en mur och... det vill ju Harris nu också. Ja, vill hon det? Hon har ändrat sig. Vad vill Harris i den här frågan när det kommer till migration? She wants to win. She's a very good Democrat in that way. She'll be like, what do you want me... Should we build the wall? Again, Republicans are very good. It's that fear of the other. It's that everything was great before, everything is terrible now because of them. They're here. It's the rapists and the murderers and they're all the drug dealers and they are coming in. They don't work and they're taking your jobs. It doesn't make any sense, but that's what's happening. And it's just that. But it makes any sense. It makes it. We come to 20 miljoner människor. No, but they say, but Republicans will say both. They say they're taking all your jobs and also they're not doing any jobs. So they're living off welfare and they're taking all your jobs at the same time. Ja, men alltså det är väl typ så, eller? I Sverige säger det för att de bara går på bidrag. men det är inte sant, eller det de säger då att... Of course. Men varför har han ändrat sig då? Varför har Harris ändrat sig? Because it has become such a huge issue. It doesn't again. I mentioned before, I'm living in the information age. We can hit you. You can be hit with as many facts as you want, but if your facts conflict with how your impression, how you actually feel, your feelings will always win. That works on both sides of the fence. For liberals and for Republicans. You brought up the eating the dogs. They're eating the cats. That was like a story that was told to story was told to someone, and it became Haitians are eating your cats and dogs. And they were able to prove that it never happened. But what happens is Trump is still saying it. He's still saying it. Whether or not he actually believes it, there's like the classic line about to just tell a lie enough that it becomes truth. It's proven false. But they keep saying it because it triggers that instinct that it's that they. Ja, men okej, men då måste jag, du menar alltså, bara så jag förstår det. Du menar alltså att Kamala Harris har ändrat sig. Nu vill hon bygga en wall och hon vill inte att immigrants ska komma in. Det är ju bara att kolla upp vad hon har sagt i slutet. If Harris has said she wants to build a wall, I've not heard that. Nej, jag inte säger det, men hon vill ju strengthen the border, säger hon. Och hon har ändrat sig. Innan så var hon ju open border. Och det sa han, vet du, på CNN. Han sa ju, men du har ändrat dig liksom.
Och hon säger, yeah, we want to strengthen the border. Och så hon har ju uppenbarligen ändrat sig. Men du menar att hon har ändrat sig eftersom det är the impression som folk har. Det är inte alltså verkligheten. Och därför måste hon ändra sig, för annars får hon inte rösterna. Är det så du säger? Right. What I'm saying is, if the majority of the people feel that immigration is a huge issue, ja, men du menar att det inte är så? Even if it isn't. Like, if they, again, look at the crime statistics and see like how many crimes are actually committed by illegal immigrants compared to what you hear on Fox News, Republicans saying, that it's a huge gulf between reality and what they say. But if everyone is like in their hearts believes that things really are that bad, then of course the politicians say, okay, men det är ju en sak, men det är ju ganska obvious att det har varit ett sånt stort issue med the border och immigrations, så att vanliga amerikaner tycker att det här går inte bara. Det är därför alla liksom, de här borders control, det är därför de har liksom endorsat Trump, de som är poliser kring gränsen, och därför att folk, och det är därför hon har ändrat sig. Hon har ändrat sig därför att hon har sett att det funkar inte. Det har ju varit hur mycket rapporter som helst om att det kommer in jättemycket illegal immigrants. But again, it's not the problem in reality that people believe it is. That's my point. It's a drum you beat and you say, this is a huge problem. And you can say, but I have evidence. Men du menar alltså att folk egentligen är dumma? Att de bara tror på vad nyheterna säger, och därför så är det så? Oh, so they're dumb. But if you hear something over and over and over again, then you're like, oh, okay. And if you're only watching, like, again, liberals are just bad at this. We each have our side of the fence. I watch CNN, you watch Fox News, so I'm going to repeat like what my side says. You're going to repeat what your side says. Truth is somewhere all lost. Fast det blir ju inget argument. Det blir ju så här, det är som i Sverige, så alla partier har ändrat sig typ och är nu för en mer strikt migrationspolitik. Det är ju inte bara för att det är en fantasi att det har kommit in så mycket liksom invandrare till Sverige, utan det är ju faktiskt så att folk inser att nej, men migrationspolitiken funkar ju inte, och därför så har alla andra partier ändrat sig. Alltså det är ju samma sak där. Alltså anledningen till att Harris har ändrat sig och nu vill bygga en wall, strengthen the border, som hon säger, är ju för att hon har sett att det som hon har gjort i 3 års tid har inte funkat. Det har ju kommit ut så här siffror att 2021, 2022 är det så här rekordmånga immigrant. Man tror alltså att det har kommit hit 20 miljoner människor till USA. Det är inte svårt att googla och kolla liksom the border och se hur många som springer över gränsen. Yeah, and I've also heard that Democrats were there on the border handing out ballots to all these illegals and helping them to vote, which is also complete bullshit. But if you say it enough, it's believed. Förlåt, är det bullshit att det har kommit in 20 miljoner på kort tid? No, but it is firmly believed in the US that the reason why they say Biden and Harris have been like, we want open borders is because come vote. We want your vote. So you're free to come in. We're not going to check anything. The doors open. Just come on in. And by the way, here's your ballot. You can vote in the next election. I mean, these people really believe. And you say, are people dumb? Well, there's not really a better word for it. That is dumb because it's not real. But if you say enough, again, it's the whole thing like, are Haitians eating cats? No. Det är ingen som vet det. Trump. No, but den där ABC-debatten var ju så rolig. Hon bara, nej, det är ingen som gör det, för vi har frågat the governor of this city, eller vad man säger, och de har sagt att det är ingen som har ätit det där. Alltså. Det är klart, det kanske är en sägen som han har bara hört, någon har sagt, men uppenbarligen är det ju någon som har sagt att de här personerna käkade mitt husdjur typ så här. Och sen har han tagit den och så säger han det. Ja, det är möjligt att det inte stämmer. Det är möjligt att det stämmer. Det är ju ingen som kan så här. Och hon, ABC, moderaten, hon bara fact-checkar liksom att så här, nej, det är ingen som det är ju ingen som han säger ju absolut någonting som någon som det har hört. No, but they followed, but in this case, but they followed the story back to the first person that posted it. And that person said, no, I misunderstood. Like, okay, ja, det är möjligt, men does someone ever eat a cat? Yeah. But are Haitian immigrants eating our house pets? No, they're not. But if you keep saying it enough, then everyone, I guarantee there's people in America who really do believe that really happened, and it's happening. Jo, men du kan ju ändå inte ignorera att det finns ett migrantproblem över hela världen. Of course. Alltså det är ju så, jag har predikat mycket i Afrika till exempel. Alla jag känner i Afrika, alla har en smartphone. Alla vet precis vad vi gör i Sverige. Det är därför vi ser sådana stora migranter. Liksom där. Och då det blir så här, ska man inte göra någonting åt det då? Utan alla ska bara få komma, kommer det bli bra?
Och då har ju då här Trump sagt under lång tid att vi måste build a wall, build a wall, build a wall. Liksom sådär. Och innan det så sa Harris, nej vi ska inte bygga någon wall. Så när Biden blev president så var det rekord av liksom folk som kom, som strömmade mot USA. För att man vill vara i USA. Och då blir det ju så här, nu har hon ändrat sig och tycker att nej, men vi måste strengthen the border. Och det här kan inte vara så här. Och nu är numren så jättelåga, säger hon ju liksom. Sådär. Så det är ju ett faktum så att de behöver ju bygga någon form av wall. Det som Trump har sagt under väldigt lång tid. Det tycker jag ändå någonstans bevisar att det han har sagt, det stämmer ju. Hon till och med säger ju det nu. Right, and again, as I said earlier, Democrats are really terrible at following trends. Then again, this is like what? I mean, it's not a trend. No, but this absolutely is a trend because again, if we can look at how illegal immigration actually happens, most of it happens not from people running across a desert that wasn't protected by a wall. Most of it happens through a car or through a plane. They fly in or legal means and they come to the U.S. and they stay there. It's not sneak in the submarine or crawl under barbed wire. A wall has never worked in history and never will. Men om det inte funkar, varför ska man då bygga? Då spelar det ingen roll om man bygger den. I know. Again, varför var hon emot den då? Because it's that public. What do you want me to say? How do you want me to feel? Okay, you think I was too soft in immigration before? Okay, then no, we're going to be really hard on it. This is why Democrats are really bad at elections. This is why we waste time on like... Nej, jag ska säga varför de är riktigt dåliga. Det är för att de bygger sin verklighet på en ideologi som inte funkar. Man har en fantasi att så här, alla som kommer hit kommer vara trevliga och snälla och allt kommer gå bra. Det är det som inte funkar. Jag tror att det Trump är, han bara förstår så här. Alla kan inte komma till USA. Om jag bara går till mig själv. Jag försökte bo i USA ett tag. Och jag kan ändå köpa det så här. Nej, men det är klart att de inte kan släppa in mig bara för att jag vill bo i USA. Nej. Så här, någonstans är det så här, jag menar, i den här lägenheten, det kan inte vara så här, nu jag vill flytta in här. Kan jag flytta in här, Filip? Så här, det funkar inte så, va? Utan någonstans så måste man ju bara sätta en gräns. Och jag tror det är det som är, och det är ju då, det är ju lite jobbigt att vara en sån politiker och det är lite jobbigt att vara en sån förälder och en sån liksom, företagsledare som måste sätta en gräns och säga så här, sorry, för att vi ska funka så måste vi sätta vissa gränser. Vi kan inte släppa in alla, det går inte. Alla kan inte bo i USA. Och det jag tror det är det han har gjort. Och det är obvious att det... Och du säger då att det är bara en fantasi. Jag tror inte det. Jag tror att det är deras ideologi som är fantasin. Det är Fredrik, om man tar det till Sverige, Fredrik Reinfeldts fantasi att öppna era gränser, allt kommer bli bra bara vi liksom, det funkar ju inte, obviously så här. Förstår ni? I would say I guarantee obviously there's not everyone that comes into your country is going to be like a great person. They're going to be bad actors for sure. Yeah. But are they all murderers and rapers? Of course not. Of course not. Of course not. So when we have Trump, actually, like you have to say he allegedly said this, but most likely it sounds very much like him when he talked about how all the people want to come from shithole countries like Haiti. Why don't we get people coming from Norway? It's clear dog whistling. I see migration as there's no easy answer for it, but I also see it sort of like the chickens coming home to roost. Whereas like the U.S. has done terrible things in South America. Europeans have done terrible things in other parts of the world, Africa, Middle East. So we made those areas bad. We created third world. No. And when they come knocking on our door, are you surprised? Det håller inte du med. Nej, det är inte USA som har förstört. If I raid my neighbor's house, I can't be surprised when they come knocking on my door. Västvärlden har inte förstört hela världen, så är det inte. Det är klart att vissa västländer, alltså, det är klart att västvärlden har gjort mycket dumt och koloniserat och allt möjligt så här, va. Men det är ju väldigt så här, men det här visar ju, tycker jag. Jag tycker det är intressant, för det är ju så här, det du beskriver, så är ju västvärlden boven liksom. I min värld så är inte västvärlden boven. Sen är inte västvärlden ett helgon som gör allting rätt. Men alltså, jag tror ju att liksom, religionsfrihet, yttrandefrihet, alltså frihet, kapitalism har hjälpt världen. Sen har den utnyttjats och den har gjort dumma saker, absolut också. Men jag tror att overall så är det ju alltså
Om USA skulle vara så hemskt och västvärlden skulle vara så hemskt, varför åker alla dit? Liksom, varför vill vi åka dit? Då är ditt svar, men det är för att vi har koloniserat och vi har tagit dem deras guld och pengar och allt sådär. Jag tror inte att det är så enkelt, utan det bygger på värderingar. And on that note, don't misunderstand me. I'm not saying that the US is the devil or Europe is the devil and we deserve. What I'm saying is I think we are a shining star. I think especially like for the US. I like our good values, and I'm not surprised that we're a light that people want to follow and come to. And on that note, we need to act in that regard. A lot of people on the right, like I read. Have you read Ayn Rand? Have you read so Adler's? Okay. Long story short, a lot of people sort of believe in this idealism of like the self. Like I will take care of myself, and it's a community of like individuals where no one helps each other. But everyone, by doing really well by themselves, lifts the whole community up because there's a whole community of like self-excellence. And I don't believe in that. I don't think that's a very Christian way of thinking either. I think the Christian way of thinking is very much, you're suffering, I'm doing better than you. I'm not doing amazing, but I'm doing better than you. I will help you. That's how I feel we're positioned to be in. I think we've come to a great position in the world and through our history, thanks in large part to how we have taken advantage of other countries. I'm not saying we are responsible for every problem on Earth, but we have caused quite a bit of problems. I think we can also, on that same regard, cause a lot of solutions. And I think we have a moral responsibility to do that. So I don't believe in closing borders. I don't believe in everyone for themselves. I'm very much community. Jag förstår, men du själv har ju säkert en dörr på ditt hus. Liksom. Du har ett lås. Du släpper ju inte in vem som helst där. Of course, but I do let people in. Absolut, men det gör ju också USA. Och jag menar att du målar en halmgubbe lite av att så här, att man är så här självisk och sköter sig själv, skiter i andra. Så är det ju inte, och det är det jag menar, att USA är byggt på kristna värderingar, och därav så betyder det betyder inte att jag måste hjälpa andra, att jag måste betala skatt, utan snarare att så här, utifrån generositet, utifrån att du vill hjälpa, så kan du hjälpa. Det är det som jag menar är den kristna världens liksom, det positiva, eller liksom, det är det som är en grundvärdering, är ju så här att jag hjälper inte för att jag måste, utan för att jag vill. Och där menar jag att så här, ett skattesystem säger ju du måste hjälpa till. Jag menar att det är bättre att man faktiskt säger när du får hjälpa till. Och därav så, det är en av de anledningarna till varför jag gillar Trump, är för att han ser ju då kyrkan och kristen tro som en positiv kraft i samhället. Att när folk vill hjälpa till, när folk bryr sig om det, alltså, och man har ett hjärta för att göra någonting, då gör man någonting, inte för att man måste. Alltså det är det jag tror man behöver alltså vi kommer inte kunna ändra människors beteenden och attityder av liksom lagar och regler och skattesatser, utan vi kommer ändra folk genom att någonstans förstå att så här, behandla andra som du själv vill bli behandlad. Men liksom, det måste ändå vara fri vilja. Så det är det jag tror. Så jag tycker lite att du målar en halmgubbe, måste jag säga. Så, men det. Okay. You disagree, obviously. I of course I disagree. I also don't think, I firmly believe that if the Satanists were as big as evangelists, or bigger than evangelists in the US, then Trump will be all in on Satan. Trump, again, he knows how to attract support, and evangelicals are a huge source of support. So when he's out there and he's pandering, loves the Bible, best Bible in the world. Men du tror inte att Harris gör så? Of course he does. Oh. Because they need the support. But I firmly it's again the end justifies means. I don't see anything Christian in Trump. But we may see different things. When I look at Trump, I don't think now there's a Jesus. There's that guy. That guy. Nej, men det gör inte jag heller. Jag tror att han är en syndare som alla andra. Men jag tror att han tror att kristna värderingar och judeus-kristna värderingar är bra, och därför så har han gjort det han har gjort liksom. Så det är det som jag menar, bara ta en sån grej som jag vet inte om vi kommer in på det, trans och woke och... Ja, det var det jag känner vi var snudda vid woke nu. Får jag fråga Ryan hur du ser på det? För jag tänker att en anledning till att Trump är så stor är för att man säger att Kamala Harris är så woke. Hur ser du som person på det här? För som komiker har ju det irriterat mig väldigt mycket. Don't joke about that och så vidare liksom. Right. Har du något problem med woke liksom? Om du förstår frågan.
Yes and no. I look at it this way. Again, sort of the appealing to the better angels. Well, I can tell a story. My oldest brother is a teacher, and he has seen in recent years that like the number of like trans kids has exploded in high school. It's very likely that is a trend for most people, and I had this conversation with him, and I said like I can't help but wonder, we have someone who thinks they're fat. And they're puking, and they're making themselves throw up, or they're not eating, and they die, they starve to death, thinking that they're super fat. There is people who bodybuild themselves to death also, because they have the body dysmorphia. Couldn't it be that if you feel like you're a woman born in a man's body, couldn't that be a form of body dysmorphia? Couldn't that be a form of mental illness? And my brother agreed with me to a certain point, but he also said, because my brother is gay, he said, I am very, very hesitant to refer to anyone as trans as having mental illness, because that's how gays have very often been seen, even today, as being mentally ill. That's not how they actually are. I think people should be free to feel how they want to feel. I think if a guy is biological male but believes they are a woman and wants to be referred to as a woman, fine. Personally, do I think they actually are a woman because they say they're a woman? No. But I can still respect them enough to go with that. My problem with woke is when other comics, especially, will complain like, "Oh, I can't say anything anymore." It's like, no, you can. You just have to say it better. Being comic is always like being comic. Yes, is always like seeing where the line is. Like Carlin said, the job of a comic is to see where the line is and step right across it. And I definitely agree with that. But there is an art to it. It's not just saying, "Oh, I can't say retard. Okay, retard. Ooh, I'm so brave. I'm anti-woke." It's like, no, you're not funny. Just because you say that doesn't make it a joke. Your job is to make someone who like be offended by the word laugh. Alltså, jag get it, men problemet... Fan, du ska ha skill, Josef, som inte går över till engelska automatiskt. Det gör jag varje gång jag pratar på stand-up-klubbar och så här när vi hänger. Men jag menar bara, Ryan, klart det finns dåliga komiker som... Jag förstår precis vad du menar. Det är kanske till och med 50% av komiker som säger att de är anti-woke. Jag kanske till och med tillhör kategorin. Men det finns ju också Dave Chappelle och alla möjliga som nästan, du vet, skulle cancella från Netflix. Så det är ju fortfarande ett problem med alltså det var en stor youtuber som fick, var det böter han fick, han Count Dracula i England, tror jag det var, alltså straffad för skämt liksom. Det är ju de är ju på väg att lyckas med mycket cancelling och till och med lagföra mot till exempel yttrandefrihet. Men jag var bara så personligen nyfiken på Kamala Harris har ju sagt att hon ska reglera Twitter-rex. Det finns ju en video på det när hon sitter och säger att så här, de ska inte få säga vad de vill. Jag menar, Zuckerberg gick ut och bad om ursäkt för att han hade lagt sig i förra valet. Det finns ju ett brev när han har skrivit liksom, att säga Biden-Harris-administrationen pressade alltså honom att lägga sig i det valet. Han har gått ut med det och bett om ursäkt för det. Så att Harris och Biden vill censurera är ju uppenbart. Jag menar, det är ju en stor anledning varför Elon Musk köpte Twitter. Vill de censurera demokraterna? Är det de vill? I can't say for sure what Harris wants to censor or not. I guarantee there is obviously a lot of talk on the left of you can't dead name, you can't do this, you can't do that. They have to be careful what you say. I also believe in free speech, and I think the line like the cure for bad speech is better speech. So I'm very much for free speech, but I'm also for the responsibility that comes with free speech. Men är det bra att man, om det stämmer då, att man liksom går in och reglerar Twitter till exempel? I don't have a really clear answer for it, to be honest. I personally, I would not be for a regulation of free speech. I think the U.S. has always been a very clear point on that we are for free speech. But again, if you have consequences for your speech, that you also pay. So if you go on a huge rant on Twitter and lose your job because of it, that's the consequence you have for your actions. Och jag menar ju att det är ju ganska tydligt att det är ju en av de stora grejerna som jag ärligt talat så är jag ganska orolig för det. Vi har bara sett i England nu och jag har förstått det som att folk har liksom hamnat i fängelse för att de har lagt ut saker på Facebook. Det är ju helt crazy alltså. Och jag menar att Harry sitter och säger det att nej, men han måste bli reglerad. Att det kommer ut en sån grej att
som att Zuckerberg har liksom erkänt det. Jag tycker det är en big deal. Och där tror jag det blir en extremt stor... alltså, jag tror att Trump är den enda som kan göra det. Alltså, för big tech i USA har sån stor makt. Så någon måste liksom kunna vinna mot big tech. Och jag tror att Trump är den enda som kan göra det. Och uppenbarligen så vill inte Harris det, utan hon tycker ju att lite det här som, alltså, folk är dumma och ser inte verkligheten, utan de går på fantasi, det de tror, så därför måste vi reglera vad folk tror så att det blir som vi vill. Det är ju det jag läser, men alltså but again, that works both ways. When I speak very generally, I'm not saying that Harris is going around saying people are dumb, you have to regulate what they say. I'm saying that populist thinking often is dumb on and that goes both ways, both for liberal thinking, liberal woke thinking, and also on the right, like super conservative thinking. It can be just as bad both sides. Jo, men om vi ser vilken av de här två kandidaterna kommer censurera och vem kommer inte censurera, så är det ju rätt så obvious att Trump kommer ju inte censurera. Musk hade ju aldrig gått in och hjälpt honom. Robert, den förra härliga demokraten Kennedy, hade inte heller gjort det, och det har varit en av hans stora grejer varför han har gått över. Han menar att det finns ingen administration som har gått på, alltså, sina politiska motståndare så som Biden har gjort, som har gått in och liksom så tydligt vilja censurera och kontrollera med statliga medel vad då Trump. Och jag menar, det är ju ganska obvious, alla de här grejerna som vad hände Trump när han var president, från Russia hoax som inte var någonting. Han har liksom blivit stämd massa gånger. Jag menar, i New York så är det är bara demokrater, hans åklagare som är demokrat. Alltså, det är så ridiculous hur man har försökt komma åt honom. Och någonstans det är liksom, och jag tror att det är dåligt för ett land. Och så att, alltså, sure, but at the same time, but do you believe that everything, it really seems like everything bad about Trump is a lie. It's a conspiracy. It's only Democrats playing it. Everything good about him is pure and real. Nej, men jag tror säkert if he loses the election, it was rigged. It was a hoax. It was false. There was cheating like crazy, cheating like you've never seen. If he wins, it was great. There was no cheat. There was no fraud. I mean, this is the way. Jag tror så här. Det är mycket möjligt att han hade en one night stand med vad heter hon, Stormy Daniels, så det är mycket möjligt att han försökte pay her off liksom. Så där, va. Men att man åklagar honom på det sättet, alltså att man på det sättet går emot, det menar jag är issue. Det är liksom, jag menar, han blev åtalad nu för att han hade den här stora, att han skulle betala $300 miljoner. Det var ju för att han hade, vad hade han gjort? De menar att han hade övertaxerat sitt eget bygge och sen tagit ut ett lån ur banken då ifrån det. Och alltså, något som alla real estater gör i USA. Men Trump är den enda man då åtalar för det och går efter på det. Medan alla andra gör det. Jag såg på han Shark Tank, vad heter han, Kevin O'Leary, när han sa det, liksom, han sa att det här gör ju att det är ingen som kommer vilja satsa i New York längre, därför att vem är next liksom? Alltså, det har ju varit en sån maskin mot honom. Sen är inte jag tror inte att han är en Guds bästa barn liksom, så. Men just det här att staten ska in och reglera, det har ju Biden och Harris stått för, och det är det jag tänker framåt då, så är det viktigaste, och det är ju det som är så tydligt då när Harris säger vi måste reglera X liksom. Vi måste, jag menar att det är farligt för västvärlden, och jag tror att någon behöver sätta sig upp mot alla de här big tech, och jag tror att Trump är den enda som kan göra det. Så kan man säga. Okay. Du är lite grann inne på det här med när Trump förlorade förra gången. Att då var det, vad var det han sa egentligen när Trump förlorade? No, but it's fraud, and again it's the Democrats bringing all the illegals so they can vote. Men jag tänkte på det valet, men att vi hade det som ett stort ämne här med Kapitoliumstormningen. Det är ju egentligen Josef som ska försvara det kanske. Men Filip började med, ifall du ville förklara för kanske lyssnare och sådär, vad som hände. Att Trump, han erkände väl inte sig förlorad. And again, I think that is, I put it this way, I don't think that
Trump wanted his followers to storm the Capitol and kill Pence and det säger ju många. Det sa ju Harris bland annat i ABC. Yeah, of course, politicians have been talking, they go in those terms. What I do believe, again, it's Trump, it's with ego. I was sure Trump was going to win the first time, and I was not thrilled to be right, but he won. I was convinced he would win the second time, his re-election, but I underestimated COVID, the effect of COVID. I don't believe there was fraud at the poll. I don't think Trump lost because of fraud. Maybe you do, but I don't believe. I believe it was a fair election. I don't believe it was massive fraud, and that's the reason why Trump lost. Alltså jag menar bara att det är väldigt konstigt att han vann. Jag har lyssnat på sådana som analyserar olika val och hur så här. Ingen president någonsin i USA har fått mer röster när den, ingen har någonsin fått mer röster andra gången den ställer upp eller för re-election. Och Trump vann det där, så att, och han hade mer röster. Det fanns ju mycket sådana här saker. Det jag tycker är konstigt med USA, det är att du inte behöver ett voter ID eller ett ID to vote. Except that you do. There's a lot of misunderstanding about voting laws in the US, and no, you can't just show up and vote where you want without any kind of ID. There is, again, this is sort of the problem with the talk when things are just kind of said in the air enough times. Then people will believe it. And it's not that you're dumb, or that people believe that you're dumb. It's just when you hear this thing over and over again, then it just becomes reality. That it must be true. Everyone is saying it, so it must be true. Jo, men det måste ju även om det är rätt liksom, och det var rätt, så var det ju väldigt konstigt när man satt där för 4 år sedan och man såg liksom, nu vann Trump, och sen så kom det någon ny så här poll, så bara, då gick den rakt upp så här. Alltså då gick den här kurvan rakt upp, och sen så hade Trump hade Harry, eller vad heter han, Biden hade fått in exakt de här rösterna han behövde i exakt de här delstaterna. Det kanske blev så, det kanske var så. Jag tyckte bara var extremt konstigt. But that's the US is strange in that way. It's just like when Hillary Clinton won the popular vote by a landslide, and yet still lose the election because of the electoral college. We can get into that if you really want to hear how that works. Jag lyssnade på någon sån här valsnubbe på, jag tror på Sveriges Radio, som var, och en svensk som bodde i USA länge, och han sa, jag kommer inte ihåg vad han hette, men han menade ju så här, han bara, jag vet inte så här, om det var ett fusk eller inte, men han menade så att det är väldigt, väldigt konstigt att det var så många komponenter som gick Bidens väg precis i slutet, typ sådär. Det är väl det jag kan säga. Så jag hoppas att de i alla fall löst sitt valsystem så att det är korrekt liksom. Men så du tror att det kanske var... Jag tror att det absolut skulle kunna ha varit ett jag menar, det tror jag. Except it was investigation after investigation, bipartisan. Even Republicans have said they found the few times they found fraud. If they found fraud on both sides. And the fraud was like... Ja, men Biden lämnade inte liksom sin bunker, utan alltså han satte... Trump hade rallies med liksom flera 100,000 människor, men Biden lämnade inte sin bunker. Yeah, I agree. Alltså, det är konstigt, så här. Det är ju ingen som har gjort så. But as I say again, it's like this. Trump... It's just like when George Bush went against Gore. And then there's a lot of people on my side of the fence that say that Bush stole the election. He didn't steal anything. The election should never have been so close. It came down to one state. It came down to Florida. And I remember, because you talk about the kind of the ease and the comfort. I remember watching the election night, and Gore was winning state after state, even swing states, important battlegrounds. And the reporter showed Bush at his home, but he was with his parents. They were watching the same TV everyone else was. And the reporters were trying to kind of get at him, like, can't you see, like, this is not going your way? He was calm as a cucumber. He's like, I'm good. It's going to be fine. And it was. It was fine in the end. He won the election. So yes, with those kind of looking at things that way, I could say, I could think, oh, well, okay, it was definitely rigged then, because he knew the outcome before it happened. I don't think that at all. I think it's just how it happened. I think Trump should have won re-election, but he lost. No, Biden didn't win. It's not that Biden won the election. Nej. It's that Trump lost. Ja, men så är det nog. Han gjorde en ganska dålig debatt, kommer jag ihåg då. Men det som jag tycker är intressant med det är ju att när Trump blev president så sa Hillary Clinton att the election was stolen, och
du vet, det var så här, och då var det ingen i media, ingen sa någonting då att Hillary Clinton sa det, men sen när Trump sa det, då är det värsta grejen så här, det här är, hur kan han säga att det var så här, but you must know but you must know the critical difference in these scenarios. Stormningen av Kapitolium. Obviously that, but not just that. There's the basic thing that even if Hillary actually did say, "Oh, he stole the election," at some point, very quickly, Hillary said, "Okay, I lost. You won." Trump still says he won. Yeah. He still says he Josef won. också. He still says fraud. Jag tycker det är märkligt att de inte kan hitta bevis, men jag tycker bara det är väldigt konstigt. det är lite 1-1 här i konspirationsteorin nu. Han tror att han är bara president för Obama skulle, och han tror att valet var riggat kanske. Så att, nu kan vi ju ta ditt ämne om du vill, Filip. Jag bara känner att vi kommer inte så mycket längre. Tog vi transgrejen eller? Det är ju en av de viktigare sakerna. Nej, vi var ju inne på att snacka om trans i och för sig. Vi kan, men kan vi inte säga... Vad vill du säga om trans? Ja, men jag vill säga, det är ju galet. Han är trans. 900 medaljer det senaste året har tjejer förlorat i en FN-rapport. På grund av... Alltså riktiga tjejer? Ja. Har förlorat 900 medaljer till pojkar som leker kvinnor. Just det. Tjejer. Bara det senaste året. Jag tror att det var så här 26 stycken sporter. 900 medaljer världen över. Ja, precis. Okay. Och det är ju väldigt tydligt. Biden är ju för, han gjorde om alltså påskdagen tror jag han gjorde bort, eller om det var någon dag där påsk där, gjorde han om till Transgender Day. Och liksom tapetserade Vita huset med regnbågsfärger och sådär. Det är totalt två olika ideologier som möts i det här valet. Och en ideologi är ju woke-ideologin där du kan byta kön, där det är, och den andra ideologin är en fri judeokristen värdering som tycker att du tycker om en kille så ska du få om en kille om du är kille. Det handlar inte om att man inte ska få ha frihet att leva det liv man vill, och vill man identifiera sig som en kvinna, om man är en man när man är vuxen, så är det no problem liksom. Problemet är ju att man går ju på barn nu för tiden. Man ändrar ju alltså, man går in och skär av snoppen på killar för att de ska vara mer tjejer. Och jag menar att man förstör alltså människors liv. Och det är ganska tydligt. Det har ju Trump sagt, att han ska förbjuda alla sådana där, vad heter det? Trans-athletes. Det är väl tydligt. Vad tycker Ryan? Det vet jag inte. My mom, I'm not a sports fan. So my big men om du har haft en dotter, eller jag vet inte om du kanske har, men... Yeah, I have a daughter. Yeah. But my biggest reaction to is, again, like, so what? Honestly, I didn't care about female... I'm being selfish this way, but I didn't care about female sports before any more than I care about male sports, and I don't care now either. Men I don't think, this is my impression, I don't think penises are being cut off left and right out there. When I look out the window, I don't see the street just swathed in rainbow flags and the blood of sexual mutilation. I don't think it's that big an issue. I do think that this is an issue that inflames a lot of passion. I do think that this is the sort of thing that you really push because it will get you a lot of support from people who really matters to. I don't think Trump really cares that much. But I do think he will definitely sound the bell for people who feel that way, so he gets them on their side. In much the same way that Biden and Harris will pander to the other side and will be very much, we'll do the rainbow flags and everyone's great and we're all perfect in God's eyes and yada yada. It's also a form of pandering. It's picking a side and going for that passion and support. Men är inte ganska intressant? Ditt argument är ofta att han bryr sig inte, de bryr sig inte, men samtidigt så säger du själv nu då att du inte bryr dig. Och du säger att du vill leva en värld, du är så emot Republicans för att de bara tänker på sig själva och inte bryr sig. No, not the way at all. When I look at Trump, because again, back to your original point that we can't understand Trump's motivations. I believe I can see Trump's motivations. I think Trump's motivation are Trump. Ändra din mick där så jag ser din mun, för det är lite svårt att... Yeah. Om du flyttar den dit då, så blir det enklare. Inte så då? Nej, andra hållet. Så att, jag tror det är bättre. Så, där. Okay. When I hear Trump speak, when I see Trump's actions, when I see Trump's name on the casino that has been blown up, or the tower that still stands, or on the plane that he uses,
Trump stakes and Trump this and Trump that. I believe that Trump believes in Trump. I believe that Trump loves Trump. I don't believe that Trump does what he does for America's sake. I don't think he does what he does because he believes in a Christian nation or he wants to support the love of his Christian brothers and sisters. I believe Trump will do whatever it takes to push Trump. I firmly believe that Trump's first election, his first presidency, was all about revenge. It was all about revenge against Obama. I'm going to erase Obama from existence. I think his second term would have been ego. I will get my second term. I will continue doing what I do. Now that he's up for election again, I believe it's revenge again. He has been really clear, very, very clear. I will go against my enemies the same way they went against me. I don't agree either with the Democrats who went against Trump. I said from the start, when Trump got elected, I knew it was going to happen. In 2 years, Democrats were going to sweep the House and the Senate, would regain control, and that's exactly what happened. Then they had a great opportunity to fix themselves and to push a candidate who was really strong. Instead, Democrats just focus on Trump. We're going to do Russia collusion. We're going to investigate this. We're going to investigate that. They wasted their time because he's Teflon Don. Nothing sticks to Trump. He's really good at that. He's very, very good at that. So Democrats, they lost their opportunity again and again and again. Men jag förstår det så här, men om som jag hör det så är det den enda anledningen till det är att du tror att han har dåliga intentioner, men du tror att den andra sidan har jättebra intentioner. Jag menar bara, varför kan man inte bara kolla på vad är det de vill liksom? Vad är det de gör? Alltså, förstår du, vad är det de har gjort? Alltså, kolla på deras policies. Vad är det måste ändå vara det som är det viktiga, tänker jag. But when I see Trump's policies, I see Trump's policies enriching himself and his friends, often at the cost of the future of the U.S. It's great for today, but bad for tomorrow. Okay, because fuck tomorrow. It's all about today. I don't believe in Trump as a great candidate for America. Reagan, I very much did not agree with at all. But Reagan, at least, I could really see as like he was definitely a patriot. Reagan clearly loved America. He loved a version of America that I didn't agree with, but he was very passionate for it, and like a strong man of the big stick. Och jag skulle nog säga så här, att jag tror att alla är syndare och har gått miste om härlighet från Gud, som Bibeln säger. Så vi har alla en synd i oss, och därav så har vi alla lite olika dåliga intentioner ibland så där. Och jag tror att så är det överallt. Jag tror det är viktigt att man kollar på, som sagt, vad är det för policies och värderingar som man fightas för. Yeah. We are definitely all sinners, but I'm not planning to use my own military against my own people. He's been so crystal clear. I will attack the enemy from within. Men kolla, det är det här som jag tycker är intressant. Att så fort, även den här debatten, jag har ju kollat på ganska mycket Trump-debatt och sådär. Och man lyssnar på Kamala Harris har gjort också så här. Och det jag tycker är intressant är att så fort när man ska diskutera det här, så vill ju ingen diskutera policies och värderingar, utan det är hela tiden man gör, och det har man gjort nu hela tiden också med Trump, det är att man kritiserar Trump och hans intentioner, och att han är liksom någon Hitler. I'm not saying du är lite likadant, menar jag. Alltså No, I made it really clear what I'm saying. That I've saw Trump's policies, and again, they have enriched himself and enriched his businesses and enriched his supporters, but it's not really for the good of America. That's my point. Okay. Jag får dra tillbaka lite grann till transfrågan, för du sa att Trump kommer förbjuda att man blir trans helt enkelt. Nej, det sa jag inte. Jag tror att han kommer förbjuda att delta i sport. Och jag tror att han kommer förbjuda också att du måste vara myndig. För att inte barn ska få göra om sitt kön. Ja, precis. Och tycker du att det är en dålig sak, eller tycker du att det ska få vara så fritt då som det är liksom? No, like personally, I don't think it's a good. I think sexual reassignment is something that should happen with kids. My question is, how big an issue is this really? How many? Like, I don't know the numbers for sure. My impression is that there aren't a line wrapped around the block of a clinic full of 9-year-olds waiting to get their sexual organs cut off. Whatever number it is, I think it's too high. It's not something that I would do. At the same time, if it would prevent someone from jumping in front of a train because they don't feel good enough to live in their own body the way that they are, is it really that big a deal? Is it that bad? Is it that bad an issue?
Jag menar att det är en sån stor issue och att det har blivit en sån att numren har gått upp så mycket med ungdomar och barn som vill byta kön har ju att göra med en kulturfråga och att man med då politiska reformer, värderingar och jag skulle säga hela liksom medielandskapet har pushat den agendan. Det har gjort att många ungdomar kämpar med det och då kanske mår dåligt och sen tror man att lösningen på att jag mår dåligt är att jag är i fel kropp och så måste jag byta kön och så tar man hormonblockers och man tar olika saker och jag tror då att man förstör för många människor och därav så tror jag då att Trump kommer rädda många ungdomar. I also have a feeling too, again, I don't have all the answers, but I'm interested in this. Sweden often gets painted as like the rape capital of the world because the rape statistics in Sweden are so high compared to other countries in the Western world, especially compared to the US. The rate of rape is so much higher in Sweden. And again, people might say, oh, it's because they came, but that's another question. But the real reason why the stats are so high here in Sweden is because what counts as a rape in Sweden doesn't count as a rape in the US. It might count as a sexual assault. It's still bad, of course. It's just counted in a different way. And the reality is, if we counted the things the same way in the US, and if the US was just as open to having rape reported as in the US as in Sweden, that our rates would also be quite high, and will likely be higher. To kind of apply that to the trans issue, now when it's a cultural thing, and we can see like why are there suddenly so many people who feel like they're born in the wrong bodies? It could be a trend. It could very much just be like a popularity thing. It very likely is in many cases just about it's popular to be trans, it's popular to not identify as just straight or just gay or with some other acronym or whatever. But it could also be that because we are just more open to actually discussing this, because we are more open to the idea of it being a real thing, that you are just not comfortable in your own body, that you identify as something else, that's the reason why we hear so much more about it. Jag tror inte det, utan jag tror att det är en trend. Varför håller ni inte med om varandra? Kan inte bara... Men okej, men det vi har pratat väl länge, men vi har 3 ämnen kvar som vi jättegärna hade hört era åsikter på. Vill du välja, Filip? Jo, nej, men jag tänkte på det här, för du sa förut, om jag förstod det rätt, du får rätta mig om jag har fel, att republikanerna tycker om att reglera vad man får göra i sänghalmen. Var det så jag förstod det rätt då? Right. Ja. Pratar du till exempel typ om så här abort och sånt där då? Är det sådana frågor du pratar om då? It's not just abortion, but it's also the homosexuality issue. It's the marriage issue. Men kan abort vara en typ utav sån fråga? Oh, absolutely. För jag tror att om jag minns Josef rätt från vårt senaste avsnitt så var han lite som många republikaner anti-abort. Så varför ska man få mörda bebisar, Ryan? Because it's fun. Bara det där kommer jag klippa ut. Du kommer behöva försvara dig mot Josef i det här avsnittet innan vi går liksom. Det. Sure, I look this way. Again, abortion is not my thing. It's nothing that I personally would choose to do, but it's not my issue, because I will never be in a situation where I have a life inside me to decide what to do with it. So I don't feel comfortable telling someone else what they actually do with their own body. I also question, again, I've had this conversation with people in my family who are very religious and are firmly against abortion for religious reasons. I've asked them, like, okay, but if you really firmly believe in religion, you firmly believe in God, you firmly believe in the afterlife and the consequences for your actions, what does it matter? If you believe abortion is so wrong and a woman has an abortion, she will pay a price for it in the end. So why do you need to be so hard, here on earth when none of this matters? This is just the waiting room for the afterlife. Josef? Jo, men det är ju för att det är klart att det är viktigaste var du hamnar i evigheten. Det håller jag med om. Att den här världen kommer ta slut. Du kommer sluta leva om ett gäng år och någonstans kommer du spendera din evighet. Jag tror att det därav finns bara 2 val. Himmel eller helvete. Och jag hoppas att så många kommer till himlen. Och den enda vägen till himlen är ju genom Jesus. Inte genom att du är en bra människa, utan genom att du tror på Jesus, bekänner Jesus, följer Jesus. Men du tycker inte man ska få göra abort? Men jag tycker då inte att
man ska få göra abort, därför att vi lever ju inte bara för himlen, vi lever ju ofta också här för nu. Vi ber ju, ske din vilja som i himlen så och här på jorden. Gud har gett oss ett liv här. Och jag menar ju då att livet startar ju inte bara vid födseln, utan livet startar mycket innan. Och det är därför vi kristna är emot abort, eftersom vi tror att livet faktiskt startar i moderlivet. Och där har ju faktiskt vetenskapet bevisat det som Bibeln har sagt i 2000 år. För jag menar, jag fick min son här för 6 veckor sedan, eller vad det blir. Grattis. Och jag kan säga att när jag gick på ultraljud första gången, när han var extremt liten, på det första ultraljudet, jag vet inte vilken vecka det var väl vecka 12, kanske till och med lite tidigare, jag har inte 100 koll. Alltså när jag sitter där och bara ser på det här ultraljudet och ser liksom de här lilla fingrarna, de här liksom tummen, när man ser, jag kunde se att det var en kille. Första ultraljudet vi var på, så sa jag till min fru bara, det är en grabb. Jag tror det är en grabb där. Jag tyckte jag såg en liten pillesnopp där liksom så här. Jag kunde se det liksom. Och det visar ju faktiskt det som faktiskt Bibeln har sagt i över 2000 år, att redan i moderlivet så skapade jag dig, eller utvalde jag dig, som Bibeln säger. Och därför så är jag negativ till abort, för jag tror att livet startar mycket tidigare än så. Och jag tror att det här att en kvinna ska få bestämma för sin egen kropp, det ska den absolut liksom. Men det ska ju du och jag också. Och vi måste ju inte ha sex faktiskt. Vi måste inte göra barn, utan vi kan faktiskt bestämma över vår egen kropp och lugna oss sådär. För det som händer när vi har sex är ju faktiskt att det kan skapas ett liv, och då är det ett liv där. Och då är det ju inte bara hennes kropp, utan det är ju också det lilla livet som ligger där. Och jag menar att det är ju obvious att det är ett liv som är där. Det är liksom, det händer för att det har ett hjärta, alltså sådär. Och därför så tycker jag det är bra att man lyfter den här frågan. I Sverige är det ju tabu, men jag vet inte hur många som helst som kommer hata mig för att säga det här liksom. För att man får inte ens prata om det här. Det är, liksom, det är no-go-zone att prata om abort. Påskyndat samtal, men Ryan kanske ska få säga emot också då. Ja, kör på. Det var, jag förstår nog utläggningen. No, again, I feel like we can talk in circles about whether abortion is a good thing or a bad thing. I'm not going to tell you. When I saw an ultrasound, I wanted to get an abortion right away because it had a negative reaction. It doesn't work that way. We can have a moral discussion about whether abortion is good or bad. I'm not going to take a position on that. My point is that I'm not going to tell someone what they can do with their body, and I'm not going to force someone who does not want to go through with the Fast om jag skulle döda liksom, Filip här, då säger du till mig vad jag får göra med min kropp. Jag får ju inte skjuta honom här liksom. Jag får inte slå här, jag får inte göra så här nu. And I don't see it. I don't put that in the same way. I don't look at it that way. Okay. Men we're talking about straw men. It is the same people. It's when people who are against the gay marriage, when gays get married, they would say, "Oh, what's next? I can marry my refrigerator." It's like, no, we're talking about two different things. So no, there is very much there are laws in place and moral obligation too for me to say, no, you should not be killing him when he's right there. But I don't see a collection of cells. I don't see when abortions are done, it's not like an infant is like sucked out with a vacuum cleaner. It doesn't work that way. Oh, it actually does. Vet du vad det är för vecka i USA? Bara nyfiken på det. Har du sett den abortion? Vilken vecka är det i USA nu? Bara när vi ändå pratar om USA. Vet ni det? It depends on, it's from state to state. Okay, men och det finns ju då state, det här som de menar då att Trump ljög på den här debatten med ABC. Det stämmer ju faktiskt inte, för att han Tim Walz då, som är, som ni alla vet, VP för Harris, han gjorde ju så då att i Minnesota, varför Trump sa som han gjorde, att de är för att abort fram till födseln, det är ju för att det fanns en lag i Minnesota som fanns innan Tim Walz blev governor eller vad det var, som var att om ett barn föddes levande, alltså det blev en misslyckad abort, så var det så var läkarna tvungen att rädda barnet. Då ändrade han den lagen, och sen försökte de sätta in en lag, motståndarna då, som var att det ska vara olagligt, alltså att läkaren kan bli stämd då, eller dömd, om läkaren inte räddar barnet som föds av en misslyckad abort. Och det var han också emot då.
Och då är det ju då tydligen 8 fall som har skett där, jag vet, eller om det är på någon annan delstat också kanske, där då en abort har blivit misslyckad helt enkelt. Och det har kommit ut en levande, en människa såklart. Och då gjorde ju då Tim Walz då så att man inte behövde ha någon records för det, och att det är som fine, typ sådär. Att det gick, eller att, det gick att göra så, eller han var emot det. Så det är det som ligger till grunden för varför man säger det. Och att det är också så här att om en kvinna då sent i den sista trimestern känner sig mentalt skadad av att föda barnet, alltså inte bara fysisk skada, för det är en sak så här, om det är fara för kvinnans liv, så då tycker jag också man ska rädda kvinnan först sådär. Men i den här lagen var det inte bara physical health då, utan det var också mental health. Vilket betyder att om en kvinna då ligger och ska föda precis och känner sig att jag kommer mentalt inte må bra av det här, så kan hon säga vi gör en abort. Och det är ju sjukt alltså. Jag är bara så här, hur kan man ens... Och det Walz gjorde då var ju att han var emot alla sådana lagar som skulle göra det omöjligt att sånt skulle fortsätta. Därav så sa ju Trump det på den här debatten. Som fact-checkarna sa att det stämde inte, fast det gör ju det då, eftersom det har varit 9 fall som har gjort det. Men det känns lite standard den här, bara för att liksom ifrågasätta lite grann kring det här, att om en tjej blir liksom utsatt för ett övergrepp då, hur ställer du dig till att göra abort då till exempel? Nej, men jag tror så här att om en tjej blir utsatt för övergrepp så är det klart att det vet den ju då. Så jag tycker då att en tjej ska direkt, när den har blivit utsatt för övergrepp, kolla sig. Om det inte har skett så, alltså det tragiska är ju faktiskt så att oavsett hur barnet hamnade i magen, så har ändå barnet hamnat i magen. Det spelar ju faktiskt ingen roll om det sker via en härlig liksom bröllopsnatt, eller om det sker med en one night stand, eller om det sker med en våldtäkt, så är det ju ändå ett barn som ligger där. Men jag tror att det är ju ett sådana undantag liksom. Så jag vet inte exakt hur man, för det är en sak så här, jag kanske inte heller för att man bara ska ha ett totalt ban och en abort, för att då kanske folk gör det olagligt, och så gör man det. Jag är för, det är någonstans att man har att man ändå har en policy och en inställning av att nej, men vänta, det ligger ett liv här. Hur ska det livet få leva? Så jag har inte exakt så här är min liksom lösning på hur man löser det och sådär, utan jag är mer bara så det ligger ett liv där. Hur låter vi det leva? Och har vi en kultur som är liksom, ligg vem du vill, gör vad du vill, äktenskap skiter vi kastar familj, äktenskap, du ska få göra precis, alltså sådär. Visst, du får göra vad du vill med ditt liv, men du måste någonstans inse att dina val du gör har konsekvenser. Och då tycker jag att man ska försöka pusha så att, vänta, det ligger ett liv här och vi ska försöka värna om det. Därför kanske det inte är liksom bara så här free sex for all som vi ska säga till ungdomar och till samhället, utan vi faktiskt snarare ska säga så här Free sex Please. for all. Förlåt mig, jag kanske är lång för att svara på det. We are 4 dudes talking around the table talking about abortion and women's rights, which is sort of against the point, but I don't think that women out there today are that kind of casual with like, oh, whoops, I'm pregnant. I'm only pregnant. I'll go get an abortion. I don't think there are women out there that just... Jag tror inte att alla är så, men det är absolut så att det finns många som är så. There can be some that are like that, but I've known women who have had abortions before, and it was a gut-wrenching, no pun intended, it was a really bad situation for them. They had to really think about it a long time, and they will always think about it after, too. I mean, they will live with it, even if the baby doesn't, again, making jokes. But I see it this way. When I was in high school, there was a guy in my class. There was a Planned Parenthood clinic near where we went to school. His mother would take him out there, and they would march with signs saying "Abortion is murder. You're killing your baby. You are a murderer." As we were growing up, in my yearbook, he signed his name in my yearbook and wrote "Abortion is murder" in my yearbook. About 15 years after we graduated high school, he followed his ex-wife's new boyfriend home. Waited in the car for a while, and then went out with a knife and stabbed his ex-wife's new boyfriend to death. That's murder. Mm-hmm. I don't see that the same way that I see an abortion. I just seem like they're 2 totally different things, and I can say I don't think they're either one is like especially moral.
but one is clearly worse than the other. Jo, det kan jag väl också hålla med om att det är på ett sätt, va? Och det är till olika saker, men det är ändå inte, alltså det är ju ändå ett liv där som ligger där, va? Och det är det som jag är för allt, jag är emot all form av mord. Nu har du chansen, Filip. Så nu, vad var det du skulle fråga? Nej, men jag skulle fråga, för du sa, ja, men till exempel om en tjej blir utsatt för övergrepp och att hon då, ja, men hon vet det liksom. Och vad är det okej då om hon liksom gör aborten snabbt då? Var det så du menar? Eller vad menar du med att hon då, alltså om hon blir utsatt och hon vet det där och då snabbt dagen efter till exempel? Är det okej att göra abort då liksom? Ja, alltså det är klart att någonstans är det ju så här att alltså det är ju klart att det är en skillnad, va? Att om du blir utsatt men sen så, jag skulle kunna vara fine med att så här, har du blivit utsatt så kan du göra abort senare. Och du inte sagt det, men det är ju ett undantag då. Men om jag vänder på det och säger så här, ja, men skulle du vara fine med att om abort är helt, det är förbjudet except om du har blivit utsatt då, eller om det är fara för ditt liv. Och de flesta om jag ställer tillbaka den frågan, de skulle ju inte säga att det är okej, utan de vill ju ha fri abort till vecka så här. Och jag menar då att så här, då försvinner ju det argumentet. Om det är liksom ett exception, om vi tar bort exception liksom. När jag gick i högstadiet, tror jag det var, eller när gymnasiet var det, så gjorde jag faktiskt ett skolarbete om abort. Och då bara gjorde jag kollade så undersökningar och sådär. Och då visade det sig att de som gör flest abort i Sverige, det är ju inte så 13-åringar som du vet har sex lite för tidigt och sådär, utan de flesta som gör abort, då var det så, är ju liksom kvinnor i liksom medelålders kvinnor som inte vill ha en sladdis ungefär. Det är de som gör abort. Och det pajar deras karriär. Så det är så här, jag vet inte hur det ser ut nu, men så jag, alltså, så därför så jag är med bara så jag ser att det finns ett liv i magen. Och det var tydligt när jag själv liksom fick min son. Och jag bara sitter där och bara ser att han har händer fötter, jag kan se att det är en pojk liksom. Vilken vecka är det i Sverige då? Vet du det? 16. Ja, jag har inte 100 koll faktiskt. Alltså jag ska inte säga att det är inte, jag är inte jätte påläst. Jag bara tycker liksom att utifrån så här, på det, men jag tänkte om Ryan vill avsluta på det, om vi skulle ta nästa. För det leder ju rätt snyggt in på, kallar du dig feminist, Ryan, som Kamala Harris? Yeah, I always say I want to call myself a feminist because I can laugh at non-feminist jokes. I would say I'm a feminist in that I agree that men and women should have equal rights. We should be treated equally. Mm-hmm. And my joke on stage is that I hate everyone equally. I see everyone on the same level beneath me. So in that case, I'm the most feminist person you'll ever meet in your life. Right. Men känner du att är det något som behövs i USA liksom, att Kamala Harris feminism liksom, att det I think that, again, there's a very inflammatory dialogue around this. When I think of like the patriarchy, for example, I don't think of like a cabal of men sitting in a smoky room controlling everything. I don't see the patriarchy that way. I see the patriarchy as life is really good to be a white guy. If you're a white straight man, life just is easier. Like, BLM är sista ämnet då. but it just is. I kind of see it. I was saying this earlier today that I see like being a white straight man. It's like being in an all-you-can-eat buffet, and the buffet is shrinking. Like the more like society grows, the things get like a little not quite as easy for white men. Then the buffet shrinks, but it's still an all-you-can-eat buffet. It's still great. Like here, for example, here in Sweden, I'm an expat. I have a friend that's here who's black. He's an immigrant. Like Swedes will never look at me. I'm not a blatta in Sweden. Det jag presenterar nästan dig som en invandrare, tror jag, i och för sig. Så, I know, but no one, så rasistisk är jag, så att liksom, nej. Yeah, but no one thinks that. Like I'm not. I was told that very early on by someone who really meant it. That she said, you are not invandrare. Men jag hörde inte vad du sa. Vad sa de att du var då? Expat. Expat. What is expat? Expatriate. Because I'm white, I speak English, I'm an expat. But the irony, though, is that because now I'm a white man in a generally white society here in Sweden. But if I move to Thailand or to Japan, where I will definitely be a minority, I will be an expat still. I will still be an expat. That's the benefit of being a white guy.
it's nothing like, it's not a thing that I sign up for or that I work to get. It's just my built-in privilege. It's my natural thing that I just get. That's where I see the need for feminism and like in building, again, the kind of community thought and like building everyone up. Vad säger du om det? Feminism är gött att ha i USA liksom? Nej, tror jag inte på. Nej, alltså jag tror inte på identitetspolitik. Alltså jag tror att man ska bli bedömd utifrån den man är, inte från vilket kön man är eller vilken hudfärg man har eller sådär, utan sen är det så att vi alla har ju olika privilegier. Så är det ju. Alltså, det är klart att bor du i Sverige och alltså, du är helt svensk och du har bott här hela ditt liv och du har haft föräldrar så har du vissa andra privilegier som inte en invandrare har. Rent alltså sociologiskt och kanske ekonomiskt beroende på. Jag tror inte staten ska in och reglera sånt, utan det blir bara liksom fel. Och det man gör i USA, det är ju liksom att man... Ja, men det har ju varit snack om att vita ska betala vad kallar det? Reparations. That's actually an old promise that we just didn't bother. Men tycker du att ni ska det? It wouldn't really work out in reality. But we actually did promise everyone 40 acres and a mule. Like we said we were going to pay reparations. We just never actually did it. That's why it's an old issue. But reparations for what? For slavery. Jaha. Och att man också jag menar att man har en ganska fel bild av USA om man, och jag skulle också man har fel bild av USA om man liksom, där man hela tiden säger det är patriarkatet och slaveriet som har byggt vårt land så här. Det är alltså över hela världen så fanns det slavar. Kollar du i liksom i Mellanöstern och Afrika finns fortfarande slavar i många länder. Alltså västvärlden var ändå de som faktiskt tog bort slaveriet. Och visst, det var sent i USA som man gjorde det och det liksom, men att det skulle ha att göra med något som är idag. Man har gjort massa undersökningar om så här, japaner som kommer till USA, kineser som kommer till, nigerianer som kommer till USA som liksom har bott där i 20 år och gör bättre, alltså har det gått jättebra för och sådär. Och ändå så snackar man om att vi måste ge pengar till Afro-Americans som har varit, för att deras farfar var slav. Alltså det finns något annat som ligger till grunden varför the black community i USA har det som det har. Och det finns ju mycket, man kan ju googla hur mycket som helst om det där och kolla på vad liksom, just Candace Owens tycker jag är väldigt bra, som man kan kolla, som snackar mycket, hon är ju svart kvinna som pratar om det här hur det är faktiskt, det är father absence i det svarta communityt som är issuet, varför det är sån hög crime rate och varför det är så här. Och faktiskt social engineering då, som man gjorde på 60-talet tror jag, när man sa till svarta kvinnor att ni får bidrag om ni är singlar, vilket gjorde att många svarta kvinnor lämnade sina män för att då fick de mer bidrag. Så det gick staten in och sa vi ger dig bidrag, men du får bara bidrag om du är singel. Så om du fortfarande lever med din man, då gjorde det så att många skilde sig från sina män, vilket gjorde att du fick en generation som växte upp med då skilda föräldrar, och där mannen då inte var så närvarande, vilket gjorde att man gick till gängen istället. Måste försöka släppa in Ryan också, bara det blir så långt. Förlåt, jag babblar. Du måste hugga lite mer så du tar... And just on that note, there is very much a real reason why if you ask most Americans, just like imagine your first impression when I say welfare mom. Most Americans, if they're being honest, they're going to imagine a black woman with 18 kids from 18 dads. And that is not the typical welfare mom. The typical welfare mom is white. I should know. My mother was on welfare at one point when I was a kid. Vit tant i en trailer park. Oh, that's good. Det gjorde inte jag. Fortsätt, förlåt. Yeah, but again, there's a reason for that, and that's because of it's the same thing with the Haitians reading our cats. It's that other. There's still the other. Jo, men det finns ju... Of course there are people on welfare in the black community. There's people who live on like bedrag, or as you say. Ja, men det finns stats liksom, som visar hur alltså crime, black on black, black on white. Larry Elder kan jag rekommendera alla som kollar. Gå in och sök på honom om man är intresserad av just det här. En svart gentleman som pratar just mycket om de bitarna.
Yes, and you're holding up as these like great sources, these very proud right standing. They're on the right. They're very Republican, very right-leaning people. I'm not necessarily. You could think of people who are black also who don't believe the way they do. Absolut, men det är ändå så här, alltså, varför måste hela tiden vänstersidan lyfta upp race och gender? Varför är det en stor grej? Ja, det är det jag säger. Ja, men jag vet he brought up det. Men det är, om du kollar på politik, för även i Sverige liksom, kollar du så är det ju så här, varför är det ens en issue idag? I think it's an issue because like when I was a kid, the big thing was we talk about race, how dumb racism was, and we should not judge each other based on the color of our skin. I agree with that. The problem with racism in general is we're not judging each other based on the color of our skin. It's a cultural thing. Someone who is black is not just black in the skin. They have a different culture than I have. And that clash is what causes problems. I feel very uncomfortable now because we went from being 4 dudes talking about abortion and women's rights to now 4 white dudes talking about blacks. So I can't give you like a good perspective. I can give you this. I'll give you the same. I'm not saying on the same side of the fence as you are. So I can't give you like a nuanced perspective of how they feel. Ja. Men det är det här som är grejen. Du säger att vi kan inte ha en åsikt om det här för att vi är inte svarta eller vi är inte kvinnor. Det är det som är mitt issue. Alltså, det kan du. Alltså, I didn't say we can't have an opinion on it. I'm saying it just feels weird for us to sit around the table and just like talk to each other. Varför är det weird då? Because we can't ever really know how it feels to be a woman. We can't really know how it feels to be a black person. It's like this. When I came to Sweden, I went to SFE. And that's when sort of my then wife's very rich cousin told me. I told him I'm in SFE, and he said, "Ooh, don't ever call yourself invandrare. You are not invandrare." And I knew exactly what he meant. He meant you are white, you speak English, you are not invandrare. It wasn't a joke in that. He really meant that. There was a girl in my class from Burundi, and she was gorgeous, and she was coal black. And we were talking, and she asked me if I enjoyed living in Sweden. I said very much. I asked, how about you? And she said, no, I'm going back to Burundi. And there was war in Burundi at that time. So I was like, why would you do that? And she just looked at me and she said, because Swedes don't know what to do with black people. Don't what? Don't know what to do with black people, or don't know how to. I can't understand that. I believe her when she says that, but I have no inkling of what that actually means. For her. Nej, men jag kan säga att vi har ju försökt bo i USA. Jag försökte ju bo i the land of the free, home of the brave. Where? You didn't say where in the US? LA. Okay. Ja. Och så jag var ju där, och jag kan ju då på det sättet förstå hur det är att bo i ett annat land där du har en annan kultur, där du inte riktigt kan uttrycka dig precis som alla andra, där du tänker så här, där skulle jag kunna vara rolig och säga ett skämt, men det kan jag inte för att min engelska är inte riktigt där liksom. Sådär. Och jag har svårt jag var på ett visa så jag kunde inte riktigt jobba som alla andra och så vidare. Så jag förstår att det finns det. Såhär. Men jag kan ju välja då och ha liksom ta på jag borde få hjälp av staten för jag är svensk och nu är jag i USA och jag borde få komma in här och så vidare och så vidare. Och jag menar bara att när man hela tiden liksom går tillbaka till att säga the race is the issue, var du kommer ifrån is the issue, det är hela tiden systemet som är, så tror jag faktiskt att man gör folk en otjänst istället för att säga det är lite skillnader, det kommer bli tuffare för dig. Det blir tuffare för att du kommer till ett land som inte är ditt liksom. Du kommer till en kultur som du inte riktigt är en del av än. Du kanske kan bli det, men sådär. Och jag tycker det är lika bra att bara plain säga det sådär. Och så här. Men det kanske inte är det som är egentligen själva det som är USA, men jag vet inte. Jag tycker bara så här, det är hela tiden så går det tillbaka till, och jag tror att det blir en ond spiral, därför att då kommer det ju bli så här. Jag ska inte vara för lång, men då blir det ju, den onda spiralen blir ju liksom att till slut så blir det ju då att vita män, heterosexuella män är de som kommer få disadvantage i den tiden vi är nu. Så du får inget jobb om du inte är liksom invandrare så här. Och då blir bara en ond spiral. I know, but you understand too. I sort of roll my eyes when people say like, "Oh, life is so hard for us straight white men nowadays." Life is still very, very easy for us straight white men. It's okay. I will say this though, förlåt, det är bra.
like as a liberal, when I was growing up, like, it was not that long ago that being gay was not accepted at all. When I was in high school, you could not be gay in high school. You'd be bullied to death. Like everyone making fun of you. If I wore a pink shirt in high school, then other people would say like, "Oh, that's gay. Why are you wearing a pink shirt? That's gay." As a liberal, my point would be, why do you have to put a label on this? Like, why does it have to have a label attached to it? Why can't it just be a shirt? Why does it have to be a gay shirt? That was me as liberal. That was my way of thinking. Now, as I get older, it's sort of like become reversed, where now liberals are obsessed with labels. So when I was a kid, it was straight, gay, bi, and if you were a guy and you wore women's clothes, you were a tranny. That was it. Now there are, I have no idea how many acronyms. Even being a straight man, just being straight is not enough. They're like, because I've actually I've never been like one for like casual sex, so I've always been like with someone I actually had like a relationship with. I forget what the term is. There's a term for that. So I'm not just straight. I have like an actual term because I have a tribe I can assign myself to. So I do agree. I think we have become too obsessed with terms and groups and identity. At the same time, there is a reason for that. Is because there's been a lot of people who have been ignored throughout the years, and they're finally getting a voice. All this is fairly recent. It was not that long ago that black people couldn't vote in the U.S. It was not that long ago that women couldn't vote in the U.S. Like things have changed in big ways, but it's still fairly recent. So we're gonna go through growing pains. We're gonna have problems. Och det var Republicans som ändrade det på det sättet. Fast blir det inte så när man tar upp det hela tiden? Vi ska hela tiden prata om race. Så du menar att det är issuet varför det hela tiden pratas om det. Jag menar att det är en politisk agenda varför man hela tiden pratar om det. Därför att man måste hitta de här konfliktytorna. Om du inte kan liksom rika mot fattiga mot rika. Det är ju en klassisk kulturmarxistisk ideologi att du måste så här, nu ska vi vända man och kvinna mot varandra. Nu ska vi ta bort kön. Alltså du måste hela tiden ha liksom vad är det man säger? Patriarkatet mot proletariatet mot bourgeoisie. Så där kan han. Yeah. Bourgeoisie, som man säger. Bourgeoisie. Lika dåligt utåt som jag, men ja, men du måste ha den där konflikten så här. Och det är ju liksom den som är inne på det här området också. Och jag menar att så här, jag tror bara det är ute. Alltså, det är bara dumt att prata om det. Jag säger som Morgan Freeman. Sluta prata om race. Vi ska sluta prata om att folk är svarta och vita, och vi ska bara tänka att folk är människor liksom. Ja, jag tror det, men jag tror så här. Morgan Freeman said, forget about race, and also forget about me having sex with my granddaughter. Vem sa det? Morgan Freeman, he said. Nej. Yeah. Morgan Freeman. That's his girlfriend, his granddaughter. Nej. Yeah, Google. Oj, We will fact check this. It's so hot and wrong. Men det jag tror man behöver prata om, det är snarare värderingar. Det är det som jag tror är det stora issuet liksom. Det är ju så här, vad är det för värderingar som bygger ett samhälle, och det är återigen det vi kommer ner till, tror jag, i det här valet, är ju vad är det för värderingar som kommer forma USA. Och då tror jag som sagt att det är där man ska kolla, inte på personen eller på vad personen har för hudfärg eller om den är man eller kvinna, utan vad är det den personen vill och vad kan den och vad har den levererat, och Trump har levererat bättre. That's my point. Okay. Ja. Är det, vad tänkte du på? Det är någon form av omvänd så här, att det känns att man förstår vad Josef vill men inte vad Ryan vill, men man förstår vad som är liksom dåligt med Trump men inte med Kamala, eller så här, det är som att det blir lite, vad säger man? Nej, men jag tycker man ska förstå, det är ju ändå så här, media säger att Harris eller Trump är den som ljuger. Fast det är ju Harris som ljuger. Jag menar, bara den sista den här debatten som hon körde, hon har ju 10 straight lies. Det tar ju 5 minuter att bara kolla varenda grej, så kan man se så both sides, that goes for both sides. Nej, det gör ju inte det. Det är det som det inte gör. Han sa inte en enda lögn. Trump, han sa inte en enda lögn. Han gjorde inte det. Det var katterna då? Det var katterna som var lögnen. Men det är ju ingen lögn. Det är ingen så här, jag hörde att en katt blev uppäten. Det är ingen lögn. Om man hörde det så är ju inte det en lögn.
Så. Men däremot så sa Harris då, så säger ju hon, vi måste ha lite hitet innan vi slutar, va? Harris sa ju faktiskt så här, jag är för fracking, så här, jag har aldrig varit emot fracking, så finns en video, hon är emot fracking, så här, I'm a gun owner, jag har aldrig varit för att man ska ta bort människors vapen, så jag bara kollar, ser de den gamla videon och säger så här, mandatory, take their guns, typ så här. Man kan kolla på den. Hon sa, I will change my walls. I'm just going to jump in and say it will take you can Google in 2 seconds and you can fact check them both. They both lie. They're both politicians. They both. I'm not going to say Harris is golden girl never lies, but Trump also lies. And you can find in 2 seconds. If you really want to believe that Trump did not sell a single lie in that debate. I den debatten så finns det faktiskt ingen straight up lie. Däremot så hon gjorde det flera gånger. Hon gjorde 9 eller 10 gånger. Then tell me this guy's right also. I can't argue with that. If that's what you believe, that's what you believe. Det är det jag skulle säga. Jag tror jag sa fel. Vad jag skulle säga var att jag fattar varför han gillar Trump och varför han ogillar Harris. Och jag fattar varför du ogillar Trump. Men jag har inte riktigt fattat varför du gillar Harris. Om du ville... Sure, I can get there. So the reason why I like Harris is, as a Democrat, I like what Democrats stand for. Even if it's not always very stable, I think we have a lot of problems in the Democrat Party. As you'll admit to with Trump, you think Trump has a lot of problems also, but you still support Trump. I'm the same way. I think Harris is a flawed candidate, but I think he's the better of the two choices. I see Trump as a danger in that he has done so much to undermine faith in the U.S. voting system. There are so many people who believe the system is rigged, that there is fraud, that the votes don't even matter. It's all rigged. There's a deep state, because he has said this again and again and again. So he's undermined. I believe he's undermined democracy in that way. January 6th, we didn't really talk about that much, but I think he inflamed the passions of his supporters in the same way he would do at a wrestling match, which he has done also. He's done professional wrestling in his past, because I believe Democrats stand for community, both in the actual community and in the country and then in the world as a whole. I think Democrats just appeal to our better angels. I think Democrats appeal to more sense of charity, of kind of lifting up everyone, so like the rising tide raises all boats. I think that is the policy of Democrats. I think Republicans, for good and for bad, are very much the individual. Fuck everyone else. I got mine. You get yours. I don't personally believe in that. Har du några avslutande ord? Nej, men alltså hon som ska rädda demokratin har ju aldrig blivit vald någon gång till någonting, jag höll på att säga. Det har hon ju inte. Hon har inte blivit vald till att vara VP. Hon förlorade sin presidentgrej. Hon blev vald av Harris att vara VP, eller av Biden att vara VP. Nu så kommer alltså hon som ska rädda demokratin från denna tyrann har ju aldrig blivit demokratiskt vald. Utan hon är där för att hon är svart och kvinna. Inkvoterad? Hon är inkvoterad delvis. Och nu är hon är ju hon har ändrat sig. Hon var indier först, va? Men sen nu är hon svart. Och sen så har hon ändrat sig på alla de här då policyerna som hon har insett att det här går inte. To say she wasn't elected is wrong, because she was elected vice president and she was nominated for the presidency, so you can't just say, oh, she just got it. Because then it could, hon har ju aldrig blivit officially elected. Det har hon ju aldrig blivit. So as vice president, she wasn't officially elected? She wasn't officially named the Democratic nominee for president? Jo, hon var ju namnd, men det var ju för att hon var en pick av Joe Biden. Was George Bush officially elected anything before he became president? Ja, sen så blev han ju officially elected. Right, it's the same thing. And men jag bara säger så här, kolla, men den sidan säger att de ska rädda demokratin och att Trump kommer liksom förstöra demokratin. Och det är ju så här, nej, det är inte så. Utan vi vet hur det blev senast Trump var president, och jag tror att det kommer bli ganska bra nu också. But don't blow my words out of context. I'm not saying that Trump is like this Hitler fascist who's going to destroy the democracy. Men det säger ju Harris. Because that's what politicians do. Okay. I am saying, you're not talking to Harris, you're talking to me. I am saying, yes, he is bad for the democracy in the sense that he undermined the faith in the U.S. voting system. If you as a citizen truly believe that your vote does not matter, and you believe there's a deep state, that's not a good thing in the long run. That's a very bad thing. And I do think Trump has a lot of responsibility for that. Ja, jag tror det är bra att han gör det, för jag tror att det finns en deep state, så jag tror att han rensar bort, för att det är ju så, jag menar, kollar du på skatt bara, det är ju jättemycket skatt nu, det var det inte för ganska många år sedan.
Och det är ju att man har byggt en deep state, en stor stat och en djup stat. Och det är den som jag tror han är ett sånt hot på. Det är därför han har blivit åtalad så många gånger. Det är därför man har försökt döda honom så många gånger. Det är för att det finns en stor stat, och det var precis det the founding fathers of the US var rädda för att skulle ske. Att det skulle bli en stor stat som skulle då kontrollera människors liv, så att man inte skulle vara the land of the free, home of the brave. Och jag hoppas att USA fortsätter vara the land of the free, home of the brave. Jag tror att det är bäst för individuals, och det är bäst för evangeliet, om man säger så. Det som jag tycker är att alla ska få höra talas om Jesus, och att man fritt ska få välja att följa Jesus. Det tror jag gagnar om det finns ett stort land i väst som är fritt, där man också kan åka och käka hamburgare och åka cab. Hamburgare. Can I ask one quick question before we wrap things up? Do you believe that Trump lost the last election? Nej, men vi har ju snackat om det. Jag är inte säker på att han förlorade faktiskt. Utan jag tror att det var väldigt mycket konstiga grejer som skedde. Och jag tycker att det är konstigt att det amerikanska valsystemet är så att du inte behöver IDs. När de har försökt göra... But you do need ID. Again, this is the thing that people say that's not true. You do need ID. Nej, du gör ju inte det. You do need ID. Ja, men kolla här, det satte sig, alltså, demokratiska kongressledamöter i Texas satte ju sig på ett flygplan och flög till Washington för att man skulle införa IDs i Texas. Då satte de sig som en protest, och de lämnade staten. För att när du lämnar staten så kan du inte ha ett val i kongressen. Och det gick ju så långt att guvernören, tror jag, eller jag vet inte hur, att de typ tvingade de här kongressledamöterna att komma tillbaka till Texas, så att de skulle införa att du var tvungen att ha ID när du går och röstar. A lot of times the controversy was over photo IDs. Okay. So some people, you might have like a driver's license that didn't have a photo on it, depending on the state. So they wanted to make a photo ID. Ja, men but it's not just walk up and vote. Ja, alltså du menar ändå att du säger ändå alltså, du behöver inte ha ett foto-ID för att rösta. Du kan ha ett vanligt ID utan ett foto-ID. It depends on what state you're in. It depends on what men det är ju konstigt. Du måste ha, du var tvungen att ha ett photo-ID, tror jag vet inte. Du måste ha ett ID för att liksom vaccinet var ju tvungen att ha ID för. Du var tvungen att ha ID för massa grejer. Men för att rösta så ska du inte ha ett ID. Varför är demokraterna så emot att du ska ha ett photo-ID för att gå och rösta? Det är ju jättekonstigt. Det är det jag menar. Jag vet inte om han förlorade eller inte. Jag bara tyckte att det var väldigt, väldigt konstigt. Och många valexperter har tyckt att det var väldigt, väldigt konstigt. Det är väl så. Det är ju inte bevis för att det är riggat. För då nej, det är inte säkert att det var riggat. Eller jag menar det var bara väldigt konstigt. Jag har inte belägg för att säga att det var riggat. Jag bara tyckte att det var väldigt konstigt. Och när jag har det lilla jag har kollat på det, så verkar det som att det är ju konstigt. Och bara det då att nu försöker Republicans säga att du måste ha ett photo-ID, eller ett riktigt ID då. Okay, but Trump won once, right? Absolut. Men det var ingen som trodde att han skulle vinna då. But it was under the same circumstances. There were no voter IDs then either, where you could say the people would vote that with. Nej, men det var ju lika dumt det. Right, but why is it strange why would it be strange that he lost once but not strange that he won the first time? It's only strange because he lost. Ja, men it's rigged if he lost, or it's weird, or we're not quite sure because he lost. You're not quite sure if he lost or not. We don't know. But if he won, he won. Nej, men the first time he won, do you think it was strange the first time he won? Ja, men jag tycker fortfarande att valsystemet är skumt. Men det är absolut... But I've asked you a question. I've asked you first, do you believe he lost last election? And you're like, yeah, I'm not sure. Now I'm asking you, do you believe he won the first time? Ja, men det tror jag att han gjorde. All right. Ja. Men you don't see the connection between... Nej, men vadå? Du kan ju inse att här måste vi göra någonting åt det här. Vi måste fuska. Alltså, han fick mest röster som en sittande president någonsin i USAs historia. Han vann alla de här key staterna som man var tvungen att ha. But still lost the popular vote the same way he lost the popular vote the first time, but he still got elected to the president. Because the US is weird. But you're okay with the first time he won, but you're not okay with when he lost. Nej, men kolla här. Jag tror fortfarande att det är lika skumt att du inte kan ha ett ID när du röstar som i första och andra valet, såklart. Men det är ju ändå så att alltså, det var ju något skumt som hände. Och jag säger inte det bara för att jag satt där och kollade, och det gjorde jag. Och sen så såg man när man vaknade på morgonen så oj, nu har det kommit in ballots här, och så har Trump eller har Biden vunnit. Och uppenbarligen så det är inte bevisat så där.
But despite it's been investigated again and again from both sides of the aisle, and no fraud was found. Men låt säga ändå då, okej, han förlorade. Det är ju ändå skumt att du inte kan ha ett voter ID när du röstar. Och varför är det så att det är demokraterna som är emot att vi ska vara proper ID, men republikanerna är för det? Varför är det så i state efter state nu? The reason is because historically, when Republicans are like really pushing for like photo IDs or like more stringent IDs, they're pushing for it in like traditionally black communities where people don't even have driver's licenses. So they purposely want to make Republicans always want to make it harder to vote, because the harder it is to vote, the better Republicans do. That's just a fact. There's no like nuance there. That's just a reality. The less people vote, the better it is for Republicans. So of course Republicans will make it tougher. And on the other side, because if more people can vote, that's better for Democrats. So of course Democrats want to make it easier for you. Democrats would love to make it so you don't need any ideas and you can just like vote on your phone or while you like eat Ben Jerry's. Of course Democrats will make it easy. Jo, men det är klart, it's all politics. Det är väl klart att om du har massa immigrants som kommer till landet och du säger så här, nu röstar du på oss så kommer du få massa pengar från staten. And right there, they don't do that. But the Republicans say that they do. Ja, men om det är de som är för öppna gränser och att du ska få komma in hur många som helst, och det är de som är för... Men lyssna med, det är de som är för öppna gränser och att det ska få komma hur många som vill. Det är också de som är för att vi behöver inte ha ett foto i det för att rösta. Och det är de som säger, om du röstar på så kommer du få mycket pengar. Det är ju obvious att de kommer rösta på Democrats. But when you say you said this several times now that Harris was for open borders before and now she's really tough. Yeah. Do you really believe there was a point in time when Harris was like, you know what, I don't care if there's a gate, I don't care if there's a border at all, just let them all in? That was never reality. Is she tougher on immigration than tougher public stance than she was before? Absolutely. But there was never a time when Biden and Harris were down to the border just handing out, here you go. I've heard so many stories like Democrats are like, oh, they come here and they get the cell phones and they get jobs. They just give them money and they'll fly them wherever they want to and they can vote. It was the same thing when I was in the years before I came to Sweden. Again, because my ex-wife, let me finish this. My ex-wife, she came from money, so very upper class family. All the years I came to visit here, I kept hearing the same thing. Oh, the immigrants, they come here, they get free apartments, they get free TV, they get free cars, they get this, they get that. When I moved here, I was like, okay, where's my stuff? I got SFE for free. That was nice. But there's no any handouts. Du hör att det verkligen funkar också, eller? Ditt argument... SFE work great. Du är fortfarande här, så det... I love it here. But again, but it's that idea, it's the them and the they, and they get this. And it just appeals to your base nature. And that's what I don't like about Republicans. I don't want to be selfish and afraid of my neighbor and closed off. That's not how I want to be. Det är ingen som är selfish. Alltså, det är klart det finns alltid selfish. Det finns ju selfish Democrats och selfish Republicans. Yeah, of course. Men att ha det som ett argument att säga jag är en snäll skön människa så därför... Alltså, det är ju bara facts. Kolla hur många som har kommit in över gränsen i USA. Det är inte svårt att kolla. Alltså, och att du måste ändå se att det finns något som är skumt om man är då för öppna gränser, för att det inte ska finnas ett voter ID och man dessutom säger ni kommer få liksom bidrag från staten, så är det klart att man förstår att de personerna kommer ju rösta på det parti, alltså på demokraterna. Då menar jag så här, det är ändå ganska konstigt då att man ändå tycker att men det är fine, så här, det är fine. Problemet blir ju alltså att det kommer ju inte hålla, det kommer ju urholka, allt det kommer ju förstöra, systemet kommer ju kollapsa, det säger sig själv. Det är ju det vi har fattat i Sverige, att vi kan inte ta hand om hela världen. Sen vill vi ta hand om människor, men vi kan inte ta hand om hela världen. Annars skulle vi alla haft liksom 15 pers boende i våra lägenheter, det har vi inte. Och det är det som blir så här, sen vill vi ta hand om människor, vi hjälper människor, men att då måla upp så här, jag är snäll och jag kan ta hand om, jag är väldigt trevlig och jag tar hand om människor, och vill du det håller liksom inte. Jag bara säger då att ha proper voter ID det är väl inte så svårt liksom. Om du måste ha det när du kör bil, om du måste ha det när du går och handlar, alltså vissa saker, det är klart du måste ha det när du röstar också. Men finns det inget annat sätt i USA att ha ett foto på sitt ID än att ha ett körkort? Now again, the point is you can't just go somewhere and just vote. There is now and has always been some form of ID that goes along with it. But it gets very, very trumped up, no pun intended,
the issue about you can just vote without an ID, and that's not the reality. Maybe you don't have like an official special voter ID card. Like this ID card is only for voting. There are Republicans who will push for that too. They want a photo ID. It has your official voting card. That's all it's for. That could be a good thing to have, sure. But again, it's just one more step that discourages people from taking part in the process. So if you have to go through all these steps to vote in a process that you firmly believe is rigged anyway, it doesn't really matter if you vote or not, it just pushes you to not vote. And again, there's no argument on this one. It's just pure truth. The less people vote, the better it is for Republicans. And the more people vote, the better it is for Democrats. Ja, och jag tror att oavsett de där liksom, intentioner eller så här, det är väl bara så här, ja, men se till att ha ett bra system som gör att det är valid, liksom, att det är på riktigt. But could we agree on this, that it would be best for society when as many people can vote as possible? Absolut. Men det är ju inte as many people as possible. Det är ju as many people who are legally able to do it. Det är ju det som är grejen. Alltså, damn, I almost got to speak English. Nej, men det är ju det som är grejen. Så här, det är ju, alltså, det är ju de som ska rösta i USA, är de som bor i USA, och de som är medborgare i USA. Så många som möjligt som gör det lagligt. Som är medborgare. Och som är medborgare. Ja, men då som gör det lagligt då. Alltså, egentligen. Och det Ryan säger bara påminner så mycket om med kvinnlig rösträtt. För ibland har det varit så här, ja, Moderaterna var emot, varför var högern emot kvinnlig rösträtt? Men det var så här, redan gamla grekerna visste att kvinnor skulle vara för jämställdhet och fokusera på liksom sympatiska. De visste att vänstern skulle vinna på att kvinnorna fick rösträtt. Det var mer det än så här ren sexism eller ondska liksom. Så det makes sense lite grann. Ja. Bara. Men får vi hoppas på ändå att det blir ett riktigt fair val, va? Det får vi hoppas. Men if Trump wins, then we'll know it was fair. If Trump loses, then we'll sadly know it was fake. Nej, jag skulle inte säga det. Alltså, det är klart att han absolut kan förlora. Så är det ju. Men jag bara tyckte det var väldigt konstigt att Biden hängde i sin bunker. Han åkte runt på valmöten. Och ja, som sagt, jag tycker, gå in och lyssna på den här snubben på Sveriges Radio, valexperten där, svenska killen. Jag tyckte han förklarade ganska bra. Han sa ungefär så, jag vet inte om, men jag tyckte bara det var väldigt konstigt, det var väldigt märkligt att Biden vann. Vad tror ni då? För att jag tror att Trump vinner, och jag la till och med 1000 spänn när det var 2 gånger pengarna på båda. Men nu har det gått ner till 1,8, 1,6 och nu var det 1,4 tror jag på Trump. Ja, bettingsidorna säger ju att Trump vinner. Men vad tror du, Bussell? Vad du tror bara. So I firmly believe that Trump would win the first time, and I was right. I firmly believe that Trump would be reelected, and I was wrong. So I have a 50-50 success rate. I'm quite proud of my rate before that, but I can say the last time I underestimated COVID. The reason why I knew Trump would win the first time is because he had people, of course, who hated him, but he had so many people who loved him too. Hillary Clinton, she had people who hated her. No one loved her. Even people who supported that, no one loved her. And that's the reason why she lost. COVID, Trump lost. Again, it wasn't that Biden won. It was Trump's presidency to lose. People were not happy with the way he handled COVID. And that's the reason why he lost. I don't believe it was fraud or anything else. I think it was his election to lose. Och den här gången, and now, I can't say. It's so close. The circumstances are like this. It's very, very similar, where people still, of course, hate Trump, but so many people love Trump. With Kamala Harris, no one loves her. So but no one really hates her though either. Like no one hates her with the same passion that they hated Clinton. It really is anyone's game, and I don't know. In my heart, I think it's going to be Trump that's going to win. And then we'll go back to the cycle. I don't think if Trump wins, it's going to be another exhausting 4 years. Like, I don't want to hear about the president every goddamn day. Sorry. Every gosh darn day. That's what will happen if Trump gets reelected. Will not be happy with, I think he will do real damage to the U.S., in my opinion. And then I think he'll be gone, and I think life will go on. I don't see America going down in flames one way or the other. Och Josef, ett kort avslutande svar här. Trump eller Harris? Vem du tror kommer vinna? Alltså jag tror ju att Trump kommer vinna. Men det var ett kort och bra svar. Det var väldigt svar. Jag tror ja, men det är ju jättesvårt. Det är klart att det kan ju vad som helst kan ju hända. Ja. Men jag tycker han kan bli skjuten i huvudet. Det kan han. Men jag tror att faktiskt folk ser igenom. Jag tror det är därför han inte ställer upp några fler debatter, för jag tror att han
tycker att folk ser igenom Harris. Och jag tror inte han behöver det. Han behövde inte ens fact-checka henne, utan folk kunde göra det själva, och det blir så obvious med sociala medier nu. Vänta, vi ska avsluta och kort svar, men varför tror du att Trump säger nej till debatt? För det är ganska intressant. Har du någon teori om varför han vill inte debattera, verkar det som? Because he had his ass handed to him in the last election. Or last, Sorry, he was? he got his ass handed to him in the last debate. Ja, det tycker jag. Okay. Just the same way Biden was a clear loser in their debate. That was rough, painful to watch. But other way around, Kamala Harris, she was a prosecutor. She knows how to get a reaction out of people. She knows how to manipulate someone. And she laid it out. And she just said, he's very easy to manipulate. And that's why people like Putin, Rogan, why they love him, because they can manipulate him easily. Easier than I can say that word. Like he gets offended and... and then she threw in the line about his rallies. The people who get so bored, they leave. And he leapt at it. She so easily played him that that's why he lost the debate. Jag förstod att exakt fick hon honom upprörd. För jag såg ändå... Tyckte du att... Vad hände med Trump liksom? No, because she threw in the line about his rallies. He just rambles his rallies. People get bored and they leave. And he could have just let it go, but he couldn't because it hurt his ego. And then it became the whole thing. No, I have the best rallies. Everyone loves it. We have the most people. Like he just sees on it. So he proved exactly her point. Typ hon fick honom också haka upp sig på fel saker då, att inte kanske. Okay. Jag tror inte att han gjorde så jag tyckte inte han gjorde så jättebra ifrån sig, men jag tror också faktiskt att han valde att låta hennes lögner gå ut, och så får folk själva gå in och kolla, och det är det som har hänt. Efteråt så har alla gått ut och fact-checka henne, och det blev väldigt tydligt att det var en debatt 3-1 och just det. Men alltså, jag tror att han hade gärna haft en revansch på ett sätt om han nu förlorade, men jag tror inte han ser det som att han förlorade, utan jag tror att han ser det lite mer stats och utifrån att vinner han eller inte. Han är en businessman, han kollar på nummer. Och jag tror att han ser att så här, varför ska jag göra en debatt om jag ändå vinner? Jag tror att hade han sett att jag måste göra den här debatten för att vinna, då hade han gjort det. Hon har inte gjort mycket intervjuer alls tills de inser att oj, hon förlorar, hon måste göra någonting annorlunda, och därför så har hon nu senast gjort jättemånga debatter. Han har ställt upp i Rogan, han har ställt upp i Patrick Ben David, han har ställt upp i massa. Nu så har hon gjort det, och nu så cancellade hon precis Rogan för att hon inte hade tid. Den största podden någonsin, och hon vill inte sitta ner med det. Hon satt ner med Fox News, blev slammed, hon till och med blev slammed av CNN. Alltså som är hennes cheerleaders liksom. Ja. Så att, jag tror att de är desperata, och de inser att så här, vi kan nog inte bara sitta i en bunker nu, utan vi måste göra någonting. Men with their own thing, if you want to talk about sitting in the bunker and not bothering to debate, and again giving credit where credit is due, when Trump first announced he was running for president, no one took him seriously. No Republican took him seriously. No. They were all against him. But he had so much heat because he's so good at building up a brand. And he saw the numbers. Yeah. Han kollade på numren. I'm talking about his first candidacy. He had so much support that Republicans couldn't ignore him. He openly threatened and said, if you don't accept me as Republican, I will run as independent. And Republicans knew if Trump ran as independent, they would lose, that he wouldn't win, but they wouldn't win either. He would just siphon all votes away from Republicans, and Trump would win. He forced them to take him in under his wing. When it came now time for a new nomination for Republican, he didn't bother talking to anyone. He didn't bother taking part in any debates. Varför då, tror du? Because he didn't have to. Because he could sit in the bunker and he can just muscle his way in. He knew the numbers. Han visste att han skulle vinna. Right, because where he has built up the heat, he has built up that cult following. Ja. Och jag tror att, och det är det som är att han vet ju att han är populär, och ja. Men that's my point. Alltså, men Josef, vart följer man dig ifall man vill hitta dig? Instagram, Josef Emanuel heter jag där. Ja. Min podd heter Varför då? Jag håller på nu och intervjuar lite olika folk inom journalistik och media. På Varför då? Ja. Så det är den podden, eller på Instagram? Ja, eller Varför kristen, där vi predikar och sprider
de glada nyheterna om att Jesus lever och att du kan bli frälst i Jesu namn. Och Bussell, Ryan Bussell. Om man skulle vilja läsa eller följa dig då, har du någonstans man kan följa dig? Yeah, I'm not as active as I'd like to be, but I'll try to get more active. You can follow me on Instagram, Funny Bussell. Funny Bussell. 2 S's, 2 L's. I also have a blog on my website, ryanbussell.com. I have a blog, Don't Shit Where You Eat, where I talk a lot about comedy, and I consistently shit where I eat. So I like that book, actually. Och du kör stand-up på Mafia Comedy oftast, eller? Often hosting Mafia Comedy. Mafia Comedy, som ligger på Södermalm i Stockholm. Exactly. Fan, stort tack för att ni kom och körde på er i 3 timmar nästan. Tack. Längst avsnitt vi gjort, tror jag. Stort tack. Vad trevligt. Ja, intressant att lyssna. Tack för alltid kul att se er, boys. Tack. Bli jättegärna medlemmar, så stöttar ni oss och vi kan göra mer sånt här, och ni får ställa frågor till gästerna. Klockan har aldrig varit sen sen. Har du 3 timmar? Jag skulle sova liksom. Kommentera gärna vad ni tycker, och glöm inte att vi tolererar inga idéer i våra rasistdrivna kommentarsfält. Tack så mycket. Lika roligt varje gång.